just close my eyes and think of you. When I'm sleeping with someone new, someone new. I can't help myself, I wanna get you. Still feel the way I feel when somebody calls you mine. Are you sleeping with someone new, someone new, someone? Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Padel Sverige. Nu är det dags för semifinal och finaler här i våran första deltävling FIP Rise från Bonn Padel. Och vid min sida är det en föryngrad version av Johan Håkansson. Aningen vackrare kanske och förmodligen en bättre paddelspelare. Välkommen Viktor Stjärn. Tack, tack. Hur är läget? Ja, men jag är ju civilklädd på en söndag i vanlig ordning. Ja. När det är ett FIP så jag sitter, jag gör väl mest nytta här. Berätta, hur är läget när man när du ser din sambo ska spela? Är du extra nervigt idag? Nej, men jag är väl kanske mer nervös för den här damsemin än den andra damsemin. Ja, det är så. Ja. Jag förstår. Så kan jag ändå säga. Ja, du och Pablo spelade ju igår. Ja. Gick inte så bra. Ja, det beror på hur man ser det. Vi är väl inte bättre. Nej, men, så kan det vara. Med våra mått mätt tycker jag ändå vi gjorde, om man tar gårdagens match, en helt okej insats. Vad tyckte du om övriga svenskarnas insatser då, under den här turneringen? Ja, men jag tycker vi har skött oss rätt så okej faktiskt. Ja. Jag tycker många av paren har stått upp fint mot duktiga spanska lag eller utländska lag. Ja. Vi såg ju igår Appel och Adam pressade ju till 5-7 avgörande. Just det. I kvartfinalen mot dem som jag och Pablo ändå gjorde två tajta set mot. Hjalmarsson Släryd har jag härjat här på bakgården. Jag har följt dem en del. Slog ju ett sjättesidat par och sen en tuff tresättare mot ett par som är i semi idag. Så du, och vad var ju mer, Albin och Linus kämpar ju på bra. Gjorde två fina matcher. Milton och Max stod ju upp jättefint mot det franska paret. Glömmer säkert någon. Men på här sidan tycker jag vi har gjort det jättebra. Ja. Då tar vi med oss här till deltävling 2. Vi ska lämna över till centercourt där Viktor Fahlberg står och väntar. Viktor, hur är läget? Ja, läget är bra. Och vi får säga ett varmt välkommen in i värmen till Viktor Stjärn också. Betydligt vackrare ansikte i studion än tidigare. Det finns ju risk för jäv som ni alla vet i studion när Viktor ska kommentera sin sambo. Men jag
förlitar mig på att han kommer kunna hålla sig neutral. När vi kollar på hur det har gått för de här lagen i turneringen så kan vi konstatera det att när det kommer till Amanda och Carla så har de 5 mindre gem förlorade samt att de har inte tappat ett set, men det har deras motståndare. I åttondelsfinalen så tappade de ett set mot sina landsmaninnor. Så det finns kanske lite att jobba på där. Man får greppa efter halmstrån när det kommer till sådana här matcher, men jag förlitar mig på att vårat svenskhopp som finns kvar, Amanda och sin partner Carla, kommer göra en kanonmatch och gå vidare till finalen. Jag håller i alla fall tummarna. Tack Viktor. Ja, men ska vi ta och titta in vad vi har på banan då? Och vi börjar väl då med Carla Rodriguez. Viktor, berätta lite grann om henne för de som inte har riktigt koll på vem är det Amanda spelar med. Ja, men hon var ju över på till oss på middag i torsdags. Jaha. Så då gjorde jag min research. Hon och hennes väldigt trevliga pojkvän Nico som sitter på läktaren. Hon boende i Köpenhamn sedan 2,5 år tillbaka. Många känner säkert igen henne från lite SPT-tävlingar de senaste åren. Hon har ju kört en del med främst Barre. Forehandtjej, bollsnål, fotboll och volleyboll. Jaha. I grunden. Bott stora delar av sin uppväxt i USA. Och gick fotbollscollege där. Slutade med paddel som i tonåren. Och tog upp sporten här i samband med flytten till Danmark. Se där. Och hennes partner då, Amanda Girdo, ja. Sverigeetta. Exakt. Vad har du på henne? Nej, men där har jag inte så mycket. Nej, det förstår jag. Jo, hon satt faktiskt med på den middagen så jag kunde ställa lite bra frågor där också. Ja. Hur är formen på hon? Nej, men bra tror jag. Vi är ju också inne i liksom, lite träningsperiod. Ja. Med ökad dos. Har inte tävlat sen början december. Men såg hennes kvartfinal igår. Tyckte att det såg bra ut. Annars hon känns spelsugen. Taggad. Hur ser hennes säsong ut? Ja du. Den som lever får se. Det berättar hon inte till mig. Men den ska väl vara lång och händelserik tror jag i planen. Ja. De är ju damerna är väl helt integrerade i Premier Padel upplägget. Men här har du i alla fall en spelare som du har stenkoll på, Laura Lujan Rodriguez. Ja. Henne har jag följt i många år. Ja. Bara väntat på att hon ska ta steget här nu. Ja. Som det står där, 18 bast från Sevilla. Vänsterhänt spelar nej. Jo det är hon. Vänsterhänt. Ja. Spelar med Babolat. Nej, har väl inte örnkoll på henne. Hon får bevisa oss vad hon kan. Och hennes medspelare från Malaga. Just det. Vågar jag kasta in här innan grafiken har visat det. Kolla. Natvidad. Ja, visst. Häftigt namn. Ja. López Diaz. Inte lika unika namn. Nej. Kanske. Men vi har väl en sån klassisk kanske ung gammal par. 26 år versus 19 år. Ja. Så vi kan väl gå in med tanken att det är lite mer erfarenhet. Upplärning. Tar upp en ung förmåga. Ja. Så vi får se. Spanjorskor. Ofta skolade. Vad hade vi för namn på den här 16-åringen igår? Som spelade Cabeza. Ja, han som gick med pannkaksgreppet. Hans partner. Det var hans partner. Exakt, exakt. Ja, hans partner. Carlos med K. Ja. Men var det Cabeza? Nej, det var ju inte Cabeza, det var hans partner. Men 16 år och är liksom på den där nivån. Vart slutar han som spelare någonstans? Är det topp 5, topp 20? Vad tror du själv? Alltså, du såg väl matchen? Slutar nog inte på Fip Rice på Bonn, va? Det får vi inte hoppas. Nej, det får vi inte göra. En Premier Padel på Bonn. Det skulle vara häftigt. Nej, men jag tycker oavsett sport man tittar på så liksom, spelare som kommer upp och är 16-17 år ska kunna utmana
Ja. Liksom, oavsett om man kollar på tennis eller fotboll eller så är det ju den åldern där man ska slå. Så vi får se. Det är klart det kan leda hur långt som helst. Ja. Vi slänger in en liten blänkare på vad du har varit med om. Denna traumatiska upplevelse. Ja. Viktor Stjern, bor i Göteborg och spelar en del padel. Vi pratar ofta i vi-form i och med att det var jag och Pierre som hand i hand gick till en hall hösten 2016. Ja, men det var ju en jävligt kul helg. Det var väl den enda, man säger, enda titeln som jag och Pierre saknade på svensk mark. Och sättet vi vann på där med en episk sista match och matchboll hit och dit. Det var bättre än dikten. Det är väl ett ämne man pratar om flitigt i hallarna. Jag tycker fortfarande att vi har, om man ser till Göteborg, så har vi för många hallar. Jag tror vi hade mått bra av att liksom hellre stänga för mycket. Så att vi återigen får den här pulsen i hallen. Att primetime inte bara är kanske då 17.30 till 20.30, utan fan, det ska vara. Man ska behöva boka någon dag innan och primetime måste liksom dra sig ut så att vi kanske återgår, vad var det, 16 till 22. Ja, en hel intervju med Viktor Stjern. Ja, du. Hur kändes det där? Jag kommer inte sitta här och pitcha in folk och lyssna på mig, om du tror det. Men det gör jag. Det skulle jag aldrig lura på någon. Nej, det kan jag inte med. Nej, men vi kommer göra de här tillsammans med Betsson, de här intervjuerna. Och så under nästa vecka så kommer det vara den här Britney som spelar CM här borta, amerikanskan. Ja, ah, det låter mer intressant. Ja, faktiskt. höra hennes resa, men även Adam Axelsson. Okej, okay. Ja, men det var snyggt stageat där. Det var... kändes som ett polisförhör. Ja. Men vi brukar ju försöka jobba med kvalitet, det är viktigt. Nyckelord. Nej, men det var det. Det var... Jag körde lite så Formel 1 baseball-looken. Ja. Jag tror på den i år. Den kan passa. Så Netflix-dokumentär-style. Då är det dags. Nu ska vi köra igång och nu hoppar vi såklart att Amanda går vidare till final. Hon har ju sen tidigare... Senaste begav sig på bombpaddel. En vinst. Just det. Så där ja. Mm. Vad tycker du om takhöjden här inne? Passar det ditt spel? Nej, den är alldeles för hög. Det är det. Ja, svårt att smasha på såna höga lobbar. Ja. Nej, men den är ju såklart helt grym. Och i kombination med liksom, utspring på båda sidor så gör det ju att det går att... Liksom, skickliga lobbare kan neutralisera på ett bra sätt. Ja. Och det såg väl... vi såg väl kanske igår också... Om vi tar Albin och Linus match, ja, där de på en sidobana här hade smashfest, men här centerkort utspring på båda sidor. Ja, dagens första lyra. 5 poäng lyra Nordin. Tack. Ja, nej, men det är en bra start av tjejerna. De får lite confidence smash här. Alltid skönt att få ut lite bollar. Inte för att jag upplevt det själv, men det ser gött ut. Nej, men också den här centerkorten som vi har framför oss. Adam var inne på det, att han tycker att den här mattan är väldigt annorlunda mot de övriga. Hur upplever du det? Jag är ingen jättekännare av mattor. Jag tyckte det var svårt överallt. Nej, men det skulle väl kunna vara att det glider kanske aningen mer här på centerkorten. Vad det beror på vet inte, men att det är liksom,
den i studsen, lite lägre studs. Ja, där har vi Jo Paddel i bild. Våran vän Peter som är nere i Italien nu på Paddel Expo. Vi ska försöka koppla in han under dagen. Linder, 25% på allt med rabattkoden. Vad då? Haxe! Där har vi den, den gamla klassiska koden. Mycket bra. Pedda är nere i och fika med Tolito, va? Exakt. Vart var mässan? Italien? Milano. Milano. Milano, Milano. Det är såg... Ja. Bra tryck. Fick se en film igår. Det var Tolito och Mike Youngas som hade uppvisning. Show de la show. Ja, och det var, jag kan säga, det var så mycket folk runt omkring. Ja, ja, italienarna är på gång. Ja. Så de kan smitta av sig till de nordiska länderna. Exakt. Igen. Exakt. Ja, 30-0. Två bra servar. Spanjorskan fick visa att hon också har lite kräm. Ja. De kan smasha, så det gäller att ha koll på sin lobby då. Så ingen racket bakgrund på Karla alltså? Jo, tennis och paddel, ja, upp till säg 14 då. Ja. Så hon har lagt grund, hon är tvärtom mot alla andra, alla svenska. Hon har grunden men inget sen. Oj. Bra löst. Åh. Bra. Ska säga att Karla är ju otroligt duktig på att flytta bollen. Ja. Om man studerar hur hon liksom. Om just man säger det. Att paddel är schack, så spelar hon väldigt mycket schack. Ser du vad det står bak i? Vad står det där nere? Står en hemsidadress? Paddelhall.eko. Nej, det står det väl ändå inte. Står det något annat? Det står paddelhall. Paddelhall. Nej, då kommer man fel. Jag vet att hon jobbar ju för konkurrenten till paddel. Ja. Då paddelhall förmodligen. Som är någon form av kedje. Ja, men de har väl några kedjor. Vänta, Kryger jobbar väl på en av dem där nere. Ja, just det. Ja. Åsas jajamän. Man. Hon var det länge sedan man såg för det. Ja, hon har haft mycket skadebekymmer. 40-30. Knip den här nu då, så kanske vi kan råna en golden point här. Ja, fin. En dubbelfattad backhand kort cross. Det gillar vi. Ja, tittarna börjar vakna till. Vad ser ni fram emot idag? Undrar vi här i studion. Men nästa FIP är ju i mitten på februari, va? Just det. Vecka 8. Ja, blir du och Pablo igen? Ingen kommentar. Ingen kommentar. Paddel Tinder för FIP 2 har inte öppnat än. Det har inte gjort det. Nej, den öppnar imorgon. Jag hade ju någon dröm om att du skulle spela med Vasquez. Är det så? Ja. Kommer ihåg att ni gjorde succé. Vi får se om det går att swipa på honom till FIP 2. Öppen för förslag. Exakt. Men vad jag tror ju att motståndet generellt kommer bli avsevärt mycket tuffare. Aj då. Ja. Men det är många som har skrivit att de kommer komma. De har legat för säsongen nu och kommer nästa. Nej, men så är det ju. Den här kommer ju lite ensam i kalendern. Ja, det gäller att vara först. Det är inte alla som har lyckats skärma FIP-presidenten som du och fått in en tävling här i smyg. Så visst är det så. Många ligger i försäsongsträning och tyckte väl kanske att den här kom lite väl tätt in på. Ja. När själva huvudsäsongen kanske är en månad bort. Men ändå är det fullt. I klassen, ja. Ja, ja. Nej, bra. Vi glömde att presentera domaren. Edvin Kondori sitter här även denna dag. Han har suttit ett par timmar i den där domarstolen. Det får vi en beröm för. Ja, det ska han ha.
Och Oskar undrar, har vi fått någon uppdatering kring Antons olycka? Jag fick däremot en väldigt fin bild av Anton. Har du sett den? Jag har inte sett den, men jag skrev till Anton här på i fredagskväll. Hoppas inte det är något allvarligt. Ja. Då skrev han tack, jag överlever. Ja. Så det har vi i alla fall. Nej, men jag har telefon på laddning, men han har en vajer inbränt över hela bröstet. Så att, jo, så jag frågade om jag skulle signa den. Det står Betsson på magen på honom. Ja, exakt. Livstidskontrakt. Ja, det är en bra faktura, han kan ställa ut på den. Oh, ja. 35% på ett köp hos Vidar och Båsta med koden Studio Paddel. Ska ni köpa Git Barex eller La Manzanas racket, då är det bra, då är det läge. Det behövs mer rabatt, va? Gör det. Men du har ju bytt racket. Ja. Och jag tycker det är jäkligt snyggt. Tycker du det? Ja, jag tycker det är så här lite retro. Det är nog en vattendelare. Ja, det men är det. Jag gillar det också. Jag gillar rack där man ser på håll vilket det är. Ja. Men vilken färg har du på skorna? Det är regnbågs... Okay. Och för att göra lite mer som Marco Cassetta, ah, kör du en röd sliv och Simon Vasquez bandana. Jag hör dig. Oj, oj, oj. Jag ska bearbeta. Oh, den är fin. Ja, få ett Sverige, Danmark, Norden kan vi kalla laget. Hittills ganska enkla hållna servegame. Det har varit en framgångsfaktor att vara på nät hittills. Ja. Får fråga i chatten från Oskar, vad tycker Stjärn om gallret? Fortfarande skeptisk? Ja, vilket galler? Ditt galler, var ju döpt det där gallret till Viktor Stjärngallret. Jo, men det finns ingen galler på den här banan. Det menar jag har inte sett någon galler. Du menar studsmattan där som peggar upp bollen? Ja. Nej, jag gillar det inte alls. Valentino såg er match igår på plats. Viktor, ni spelade riktigt bra tyckte jag. Små marginaler. Mycket bra jobbat. Mm. Snällt. Ja. Det var fina ord än dina. Ja, jag vet. Tror också Valentino kan lite mer paddel än vad du kan. Ja, det är högst möjligt. Ja, det var snällt. Jag delar den uppfattningen. Bra volley, Kalla. Som klassisk matchstart. Lagen känner lite på varandra. Ja. Inga får riktigt träff i returgamen. Den står och väger lite och liksom väntar på ett break. Jag tror att vi kan få se det från Amanda och Kalla här. Ett eget surrogame och så ett full laddning för att breaka i nästa game. Men kommer Amanda, är det Helena Wickert som kommer satsa på att spela med i år? Det är nog tanken. Vad jag har hört. Ja. Mycket sympatisk människa, Helena. Väldigt. Wow. Bra läst. Ja, mycket. Nej, men så är det. Och det är väl paddel i ett nötskal. Man får byta partner lite då. Ja. När den andra inte kan. Och då finns det några man kan tänka sig att spela med. Och det är nyttigt och kul att testa olika. Men enligt mig väldigt skönt att ha en fast. Ja, du har ju, du och doktorn har väl spelat ett par år tillsammans. Ja, men vi har fått till några tävlingar. Ja. Oh, snyggt löst. Gillar Leftins klassiska, känns som en klassisk lefty. Ja. Spelar lite avigt, har lite fina vinklar, spelar lite dubbelfattat. Jag inleder matchen, jag tycker det känns tryggt. Jag känner mig inte ens orolig att det inte skulle gå vägen där faktiskt. Vi ska väl lyssna in på våran svenska bänk eller svensk dansk spansk. Let them play straight or high backhand volleys.
Okay. Okay. Because now you have played all the shots to the middle, and they are hurting us with the forehand volleys. So just try this one. See what do we do if you put hard to the chest or high backhands. Okay. I'm gonna play more cross balls. Yeah. Not playing with her too much. Yeah. But she has good shots. Now everyone went in, but of course some is gonna be out. But she has good shots. I'm gonna try also my forehand and my backhand to also go to that corner. Mm-hmm. So then you can. Mm-hmm. Coming with enter. And we don't even have to finish that point. Yeah. Like it is because she's struggling a little bit when the ball hits the wall. Okay. Det jag tar med mig vad Jose sa, antingen hårt i bröstet eller någonting annat. Jag hörde bara hårt i bröstet. Det är alltid ett alternativ. Ja. Men det är ju inte osportligt att slå. Många tror ju liksom att det är fult att spela mot kropp. Det är ju inte det. Tvärtom. Ja. Det är väl det är en fullt rimlig taktik och som i det här fallet då att inte få motståndarna liksom att kunna svinga sina volleys utanför kroppen och sätta fart, utan kommer den mot kroppen så blir det mer utav en liksom blockvolley när man inte kan sätta någon spin på till exempel. Ja. Vart har doktorn tagit vägen, undrar Niklas? Ja, han är väl doktor? Ja. Han kör sitt riktiga yrke. Ja, han har ju en liten mer kanske manjana inställning till paddel än de flesta. Nej, men så är det ju. Det är väl kanske hans styrka också. Ja. Att han verkligen har kul när han spelar paddel. För att han gör det för att han vill, vill spela. Nej, så han bryr sig inte om... Fipp och sånt trams skiter han i. Det skiter han fullständigt i. Nej, han har också en lille man där hemma på inskolning ihop med, tror jag, första veckan på jobbet efter pappaledighet. Så han prioriterade fel den här helgen helt enkelt. Så är det. Kan vi ju gärna så. Nej, Håkansson gav han beröm igår för han är ju extremt duktig, tycker vi i alla fall. Vem då? Ja, precis. Doktorn. Ja. Och Håkansson sa så här att skulle doktorn ha den mentalt rätt inställning och tycka att det är kul att träna, så tror han att han skulle vara mitt emellan Danne och Simon som spelar. Så bra. Var skulle jag vara? Nej, vi diskuterade inte riktigt det. Han skulle vara långt borta från mig då? Ja. Nej, men han är ju en råtalang. Absolut. Det är klart att han i termer av att hålla bra nivå utan att ha någon träningsmängd så är han väl unik i svensk padel. Det ska sägas. Ja. Så är det någon som kan, eller då, det har han ju visat, är det någon som kan jobba 200% och träna med bollkorgen 0500 och ändå vara i Sverige elit, så är det han. Ja. Men frågan är, om ett par år kommer man kunna spela elitnivå och inte göra det på heltid? Ja, varför inte? Eller är det rätt att man kanske inte har något val? exakt. Synd. Mm. Lite fortsatt samma status i matchen. Ja. Returlaget får inte riktigt till liksom. De kan inte neutralisera spelet utan snor inte nätet och sex relativt enkla holds. Vi har det viktiga sjunde gamet. Ja. Så är man i tennis i alla fall. Finns någon statistik på att den som vinner det sjunde gamet vinner matchen? Har en bra chans att vinna setet i alla fall då. Bra slag. Känslan är att Amanda och Karla har lite fler verktyg och kan lite mer. Men inte riktigt har kommit. De är inte varma i kläderna. Men de har inte riktigt kommit loss i returgamen. Egna surgamen har de spelat bra i.
Och därför, i ett sånt här läge är det ju lätt att man kanske blir lite frustrerad över det, men här, i det här läget är det bara viktigt att fokusera på egen serv. Vi hade en intervju med, nu kommer jag inte ihåg, det var ett spanskt lag tror jag. Som, jag vet inte om det var mot dig de hade spelat, jag kommer inte ihåg. Men oavsett så sa de att det är väldigt annorlunda att spela mot svenska. Mm. Det är bra. Ja, vad beror det? Det han menar är att svenska spelare mestadels spelar i Sverige. Mm. Och att vi får söka upp dem, de söker inte upp oss. Mm. Är det stor skillnad tycker du att möta de här spanska lagen mot för att möta Simon och Danne till exempel? Ja, men sen tycker jag det är, så här, det är en liten myt att paddel är en långsam sport och liksom, lobben är nyckeln. Ser man på de liksom, unga spanjorerna och spanjorskorna som kommer upp så har ju alla en power. Ja. Kolla bara på de som som jag och Pablo torskar mot, som sen möter Adam och Apple, att de håller inte igen. Nej. Men i termer av liksom kanske grundtempo i försvaret så ligger ju svenskarna hårdare. Ja. Och kan hända att vi inte har samma, måste säga, vi har inte samma trygghet i försvaret. Nej. Och ligger inte kvar så lika länge som spanjorerna kan göra. Så att de upplever det annorlunda, det är väl bra tycker jag. Ja. För vi ska inte försöka härma dem. I alla fall inte min generation. Nej. Då kommer vi aldrig komma ikapp. De som spelar på banorna här borta i 14- och 16-årsklassen. Mm. Oj, bra tryck. Bra klipp. Ja, för ingen kan ju anklaga dig att se spansk ut på en bana i alla fall. Så är det. Så är det. Golden point. Viktigt att få med sig det här nu. Sitt. Den tar vi. Ja, den var elak. Vi har sett relativt snäll nätkant här, va? Ja. Är min analys. Nej, men ser vi. Forehandspelaren, den vänsterhänta, väntar ju på sin tvåhandsbacken där. Så Karla faktar sig lite för att spela overheaden i det gapet. Men skönt hold. Då är vi tillbaks. Yes. Vad säger vi? Ett break nu då kanske? Ja, trevligt. Det är ju ett klassiskt läge när man har hållit ett tight serve game, gärna med lite nätrullare, att sen gå ut och breaka nästa game. Leftin är avig. Hon är precis så där avig som vänsterhänta ska vara. Har hittat
Amandas galler rakt med sin overhead ett par gånger. Ett väldigt obehagligt slag att få mot sig. Ja. Oh. Nej, fina händer på båda spanjorskorna. Om vi jämför den här matchen, senaste finalmatchen Amanda spelade här, så känns ju det här spanska laget 10 gånger bättre än vad de ställdes mot då. 10 var väl kanske, inte för att jag minns matchen i detalj, men 10 gånger låter högt. Det är vi ser 2 gånger bättre då. Ja, fortfarande högt tycker jag. Men vi får se. Tycker inte riktigt matchen har satt sig än. Nej. Men det är inget snack om att det här kommer bli en jämn och intressant match. Ska kika in hur det ser ut på den. Vi sänder som sagt 2 stycken center courts nu. Vi har ju den andra semifinalen där. Och vi ska ju inte spoila såklart vad det står, men... Bra. Här gäller det för Amanda och Carla att få till lite mer rallies i returgamen. Få till lite mer böljande spel. För att inte bara hamna i defensiv position. Mm. Sen är det klassiskt, kommer man under liksom 30-0 i varje servegame eller varje returgame, så är det, då blir det att man får jaga. Oh, mycket bra Amanda Girdo. Den gillar vi. Det gör vi. Fler sånt. Fahlberg sa att vi skulle vara neutrala. Sen när blev Studio Padel neutrala? Det har aldrig hänt. Nej, jag var nära att resa med att gå när han sa det. Ja, visst. Ja. Och ibland så, det kanske är ett sånt här GM, man ligger under 40-0. Mm. Och så liksom, lite tillfälligheter, så helt plötsligt så står man med en golden point. Riktigt bra momentum om vi får med oss den här nu. Också efter förra games golden point. Allt. Rakt duell hittills. Får över den. Jarro! Den tar vi. Starkt. Tyckte jag man såg där. Spanska laget lite försiktig i den duellen. Slog ju en lobb som var klart inne, men båda stod kvar och tvekade lite att gå fram. Och det straffade sig. Ja, Carla och Amanda fick nätet igen och då kom missen. Så bra gjort. Starkt att inte ge upp vid ett 40-0-läge. På min nivå är det ganska lätt. Min också ibland. Jag brukar känna, släpp det här gamen, vet du, spara energin. Nej, men nu ser man, så får man direkt en missad retur. Det är sånt här som kan få matcher då. Liksom. Hade vi några odds på den här matchen? Det hade vi. Och den är för sent att spela på nu, gissar jag. Men där har vi oddset. Ja. Något favorit. Mm. Amanda Girdo och Rodriguez. Ja. Det känns väl... Oh, hon har den. Det känns väl som ett rimligt odds. Ja, får ändå säga det, att historiskt sett så har ju faktiskt Betsson Limpan gjort bra oddsättningar. Är det så? Ja, det har han gjort. Jag får inte spela, så jag vägrar yttra mig där.
Ja. Men du, jag har hört, stämmer rykten att Kaja har flyttat till Spanien? Jag har väl hört samma rykte. Ja. Inte från någon förstahandskälla. Nej, inte jag heller, men... Sen vet jag, han har väl varit lite av och på. Jo. Hela sin tid här. Men jag tänkte att nu är han ju hustränare på Nueva Alcantar. Är det så? Ja. Det har vi sett. Mycket bra. Stark nivåhöjning av Carla och Amanda. Men som sagt, jag tycker det känns tryggt. Mm. Ingen... Ja, men jag håller med. Ja. Känslan var att de låg liksom och kände lite på varandra och bara väntade på But the low was higher, but okay, deeper, so they could play some bajadas. But I think if you lob over them, you should go tight both because they just play angles with the bajadas. I'm standing at the back waiting for the. Yeah. Believe it. Yeah. She has such good back. So even if they hit it from the line, you can still, if you're coming, you can block it. Yeah. Like make them do the good shots, not winning the ones in the middle. Yeah. Like I'm gonna try to read the lab a little bit more. Like of course we leave Halab in the middle, we're gonna have their forehand. Yeah. But I'm gonna try to like out. Go with the lab for out. New piece. Is it new balls? The new ball of our set. Alltså om jag bara går för kicken så kommer den in. Nu har jag försökt kicka ut den och då blir det liksom att jag är lite stressad så missar jag den. Mm. Yeah. Cool. Yes, och vi hörde bollröret som öppnades. Semifinal spelas med bollbyte 9-11. Är det. Och vad tar vi med oss från sidbytet då? Nämnde väl att de behöver stänga vinklarna på spanjorskornas bajadas. Att de har gått mycket vinklar mot galler. Så att täppa till den ytan nära nät. Också att de vill lobba lite mer ut mot sidorna för att inte ge dem så mycket bajada vibora. Att de hellre tar en motståndarnas overhead bakom axeln. Rätt eller fel? Det får vi se. Stefan Lövgren i chatten. Jag har Betssons limpan inträde i Studio Paddel. Det var inte starkt. Jag tjänade ett par tusenlappar på en stekhet Hamlin i en turnering. Just det, vi kör det. Den turneringen minns vi. Det minns vi. Än idag... Nog det bästa Studio Paddel har gjort, va? Ja, absolut. I termer av spänning och dramatik. Oh ja. Var det inte en match som inte gick till 3-set? Nej, galet. Smiter ut. Det höll på att bli en dyr studs på kameran där. Inte bra. Inte bra. Jägarexamen. Han är bara extra tränare som kommer ibland på nack. Och Stjärn, ångrar du inte att du inte flyttat till Skurup? Nej, men det ångrar jag ju inte. Men... Jag ångrar att vi inte är där oftare. Det är trevligt. Jag tror det är ett sånt ställe man vill gärna besöka, men kanske inte bo. Får man säga så? Det får man faktiskt göra. Och en av våra sponsorer då,
Tactical Padel som vi ska försöka få kontakt med under dagen är från mässan i Italien. Använder man alltså kod TP24 vid ett köp. Vet du vad som händer då? Jag vill inte veta. Då, mina damer och herrar, så kommer man med i utlottningen av ett Ultimate Pack, det vill säga 60 grepplinder och ett paddelrack. Så köper man någonting där så kan man helt enkelt, ja, vinna ett rack och 60 grepplinder. Det vore någonting. Kanske är Kajes rack du spelar med framöver. Jag har bara målat om Kajes rack. Med lite röd färg. Ja, det är så det var. Ja, nej, det skulle jag inte ta i betong. Nej, det är så. Ja, missförstånd. Klassiska utan i mitten. Ja, 15 lika. Här vill man ju gärna se att vi... Nu pratar vi-form. Ja, det gör vi ofta. Nej, men att man fortsätter på... Liksom den inslagna vägen. Det är lätt att man växlar upp, vinner första set och sen går tillbaka till, om man säger så, som första set började. Så jag är säker på att de har pratat om att nu håller vi den här nya nivån och markerar att det här är vår, liksom, det är så här vi kommer spela framåt och inte ge spanjorskorna någon chans att andas och komma in igen. Och för första gången på dagen över 1000 tittare. Trevligt. Dahlins prilla hoppar in nu, så ber om ursäkt om frågan upprepas till prinsen. Men blir det mycket tinderpaddel i år utan doktorn? Ja, men kanske mer än innan. Vi får se hur året blir. Ja. Det vet nog ingen av oss. Men nu till en årets första månader så blir det en del swipande. Ja. Nej, jag tror på. Jag tycker du ska ringa Simon. Är det så? Ja, tycker jag. Och då hänvisar jag till matchen du och när du spelar med honom i på Hede. Då var ni bra. Ni var riktigt bra då. Yangas Ramirez. Ja. Ja, men Simon är ju kul att spela med. Bra energi. Bra. Ja, ni hittade varandra på något sätt. Ja, vi är goda kompisar. Ja. Vi känner varandra sen. Vi är samma årgång. Så haft våra tennisduster också. Så. Ja, det är en... Frågan ligger ute till Simon. Den gör det. Ja. Anton Katte, vad säger Stjärn, är största skillnaden mellan spanska spelare mot svenska? Jag upplevde att spanjorerna lobbade mycket bättre när man såg dem live i Sundsvall. Lobbarna satt med precision. Det är väl en bra analys. Det är väl kanske inte, vad säger, det slaget det är kanske det svåraste slaget för oss att lära in. Väldigt olikt allt vi gör eller har gjort i tennisen. Ja. Också ett, i och med att vi också möter nästan bara bra smashare, så har det också varit en svår taktik för oss att lära oss. Ja. I och med att dåliga lobbar smashas bort. Så för egen del så har väl jag utvecklat ett spel där lobben inte ska vara så viktig. Har man Frost och Albin på andra sidan så... Nicker man gärna. Och vill vinna så då behöver man en bra lobb. Så det är lite svårt att komma dit. Så absolut, det är nog den största skillnaden och värdering av slag. Ja, herrarnas match follow by, undrar Henrik. Det stämmer. Vi kommer köra, som sagt, vi sänder ju här och vi... Får vi den och den? Vad sa du? Hotdog-lösningen. Ja, den är... Men det här är också en grej. Sånt här har man ju blivit så bortskämd med. När vi började sända, när en svensk sprang ut, gjorde en salida, sprang ut, och då var det med så här, vad händer? Nu är det liksom,
all vardagsmat. Ja, det var lättare att imponera för 3 år sedan ja, än idag. Ja, jag som Amanda Girdo och hela Studio Paddle Crew. Hon är till och med på bild där. Vem fan är killen? Ja, precis. Det där är väl en basketspelare. Men inte, jag tror han inte Barton eller någonting. Jag tror det, jag är inte säker. Men det är någon som Alsterbacka hittar i alla fall. Men Winter Sale upp till 70% hos RS Sport. Och använder man koden extra 10 så har du 10% extra. Och det här blir inte vi klok på. Vi säger att man får 80%, men det är ju inte det. Är det matte, ja. Mattefråga här nu? Ja. Nej, upp till 70. Det blir ju mer än 80. Vad underbart. Nej, att nej, du... nej, det blir ju 10% av 30. Nu fick han hjälpa producenten. Nu fick han hjälpa producenten. Okej, det blir ju 3% till. Kan vi vara överens om att det inte är glasklart? Det är inte glasklart kan vi säga. Det är så man lurar konsumenterna. Ja, fantastiska Bonn Padel. Det är här det händer i år, helt enkelt. 7 FIP-tävlingar kommer att spelas här. Och jag vet också att det kommer att vara en hiskligt massa andra sanktionerade event under året. Häftigt. Lyxigt för oss som bor i Göteborg. Ja. Och vad står det? Rycho, Fortnite player. Varför spelar stjärn med Adidas rack? Bytte han inte nyss till Varleon? Nej, det gjorde han inte, kan jag säga. Det beror på hur man definierar nyss. Mm. Nej, tre år med Varleon blev det. Faktiskt ingen som har mig veteligen agenturen för Varleon i Sverige. Nej. För 2024. Så nej. Det kan ju vara en shoutout till tittarna. Att den är up for grab. Den micken satt bra. Du har märkt att vi har bytt helt ljudpaket så att ljudet låter ju avsevärt mycket bättre 2024 än 2023. Det är jättemånga som hör skillnad. Det är livsfarligt. Det är något som måste kommuniceras till spelarna ju. Nej, det är mer VP. Nu är det VPT. Eller Premier ska jag säga. Exakt. Ja, 30 lika. Tycker vi behöver Amanda och Karla in i zonen igen. Lite mer bestämda, lite mer killer instinkt. Inte låta att murskorna styra så mycket. Hon hör dig. Mm. Men sen ska man också säga att Varleon verkar ju ha problem över hela världen faktiskt. För nu har ju de, jag tror att alla spelar och lämnar dem. Ja, man ser mycket stämningar till höger och vänster och grejer. Jättesynd för helt magisk fina racket. Kvalitet. Och hör man ofta från de som varit med i gamet längre att liksom Varleon alltid varit i toppen av kvalitet. Oh ja. Men styrningen verkar de ha en del att jobba med. Alltså frugan hör dig. Mm. Hon hör dig. Och så lite näve och lite skrik och Ska vi se lite mer desperation i returgamen. Att det är lite faran ibland när man ligger on serve att liksom, man måste inte breaka för man har ju sin serve. Så jag skulle vilja se lite mer att liksom, leka med tanken att breakar vi inte nu så förlorar vi. Då brukar man få någon extra procent i fokus och i kvalitet. Men visst drog du på det 2 gula kort i den här turneringen? Ja, men jag spelar ju 2 matcher. Ja, precis. Så du leder ju den i alla fall. Gör det? Ja, ganska säker på det. Men det var inga barn som grät över de varningarna, nej, tror jag. Nej. Ja. Men det gillar jag. Spela, alltså, även om slagen inte är perfekta. Överlev. Ett slag till. Så kommer en miss i slut. Ja. Nu har de 0-15. Det har de inte haft i många returgame. Vackert spelat. Bra mönster. Serve T.
Stoppbollgaller. Var det ett par sådana för dig, för dig och mot dig igår? Ja, det var det faktiskt. Läcker. Bra. Ja, Karla, hon imponerar. Klokt att gå på kropp på sista där. Inte ge någon möjlighet att vänta glaset och att den kanske kan komma ut. 15:30, lite läge nu tycker jag nu den. Ja. Ja, chatten säger att tålamod, ja det har man ju inte kondis till. Men det har tjejerna. Ja då. Synd att Amanda gör det bra där på en bra serv. Får nätet. Läser också den korta krossen men går lite för tajt på volleyn. Och vi har 30 lika. Oh. Där fick hon en mirra. Titta på den bollen och släppte den i glas. Bra grävt. Aj. Synd, lång duell. Hade ett läge där alla trodde bollen var ute, ja. Men den var nog faktiskt inte det. Van der Pandel, förutom Vindal, är det någon svensk paddelspelare som kan leva bara på sin paddel, det vill säga inte jobba? Är paddeltränare, spelare det vanligaste knäget för Sverigeliten och är det verkligen bra? För blir det inte för mycket med att vara tränare och sen träna sig själv? Det är väl en kombo. Ja. Jag är ju inte en av dem som jobbar inom paddel. Men många av mina kollegor gör ju det. Mm. Det öppnar ju upp dörren för att kunna vara flexibel. Man har en arbetsgivare som tycker att paddel är viktigt. Ja. Och att man kan träna en del dagtid. Man kan få ledigt för tävlingar. Är ju plussidan. Ett plus är också att vi har duktiga spelare som jobbar som tränare. Ja. Och kan stå med juniorer. Kan stå med liksom dig Nordin om du behöver träna. Så det är ju en lyx. Sen vet jag ju att det är många spelare som kan tycka det är tufft mentalt att ställa sig och träna när man har stått 5 timmar på banan innan. Och att det blir mycket tid inom buren. Ja, men det är en sak är också viktigt att tänka på. Det kanske kan vara skönt också att göra något annat. Släppa fokusen. Jag kan säga att det är det bästa som har hänt mitt liv, att jag börjar på ett annat jobb. Mm. Nej, och det är ju något som jag uppskattar också. Ja. Sen så gäller det ju att ha lite flyt och hitta, liksom, hitta en lösning som gör att det inte hämmar ens paddelsatsning. Så är det. För mycket. Så det är en, ja, det är lurigt. Sen finns det ju, det finns de som lider mer än andra. Av att stå på banan, men så som det är idag så är det väl nog bara Daniel Simon och Amanda skulle jag säga som kan leva på det fullt ut. Men det vill bara titta tillbaks 2018 så när man åkte till Spanien då kunde du i stort sett träna med Bela och en Peter Timme. Så det är bara på slutet som det har blivit den här stora förändringen. Exakt. Och det ska man ju säga, det är inte att det är sjuka prissummor, utan det är ju sponsorbiten som har slagit till. Ja. Och så är det ju än idag att det är inte många i världen. Det är väl kanske topp
20 i världen som eventuellt kan leva på prispengar. Ja, men det är ju inte, de badar ju inte pengar. Det är ju inte något tennisavtal de sitter på. Annars skulle de inte komma till Sundsvall och spela paddel. Nej, det är klart. Så ja, är det någon som har dratt nytta av det så är det väl... Studiopaddel. Studiopaddel. Du har fått sända orimligt bra paddel, ja, för liten peng. Oj, oh, ja, absolut. Men det är också så att Tolito, han säger det är bara ringa så kommer jag. Ja, du, det tycker jag, du påstår det? Ja, men det, han var den första som var klar. Även om vi skulle köra en till show då. Sen har han en annan sign-up-bonus än Stjärn. Nej, jag kan säga att skulle du veta vad han kostar, då hade, till och med du hade råd att betala med dina vinstpengar. Jaja. Det är sant. Nej, sen de andra spelarna, det är lite hybris och lite arrogansia måste jag säga. Kan jag bara ta det som ett exempel. Garrido vill ju komma, men han vill inte spela 3 dagar, han vill spela 2 dagar och ha 200 000 för det. Då sa jag, no, impossible, sa jag. Sitt. Oh, den sitter. Ja. Oho, sitt. Yes. Dagens högsta. Är det matchens boll hittills kanske? Ja. Den sutsar ut fint. Bra slag. Ja! Viktigt att få den där bollen med sig. Bra grävt. 3-2. En bra duell. De känner på varandra där. Ja, ja. Alla har höjt sig en snäpp tycker jag nu. Men just där man pratar också om det med prispengar eller show up money. Tittar man på fjolårssäsongen så spelarna på den internationella scenen, det schemat var ju orimligt. Ja, så är det. Helt orimligt. Och sen kan man ju också vända på det att det är liksom, det kanske är sjukt att så bra spelare har kunnat komma till dina play-events, tänkte jag säga. Så, ja, men så är det. Det är ju så. Att det snarare är det, liksom, det normala som sker nu och det onormala som var innan, att, att så bra spelare ville, liksom, ville sätta in de tävlingarna i sitt redan fulla schema. Absolut. Så att vi njuter av det som varit, så får vi nöja oss med det som var. Det var bättre förr. Ja, jag kommer aldrig glömma den gången när Ivan Ramirez skickade på en smash på ditt innanlår. Har du kvar det headmärket? Jag tänkte säga det. Det börjar det är inne på de sista färgerna här nu. Efter 10:e laserbehandlingen. Exakt. Och sen får vi inte glömma bort när doktorn smashade Lamperti i halsen. I struphuvud. Det är ju snabbaste sättet att vinna en match. Så är. Ja, det var brutalt. Ja, han var inte jätteglad då. Nej, det var nog definitionen av att väcka en björn. Ja. Vi fick inte många bollar efter det. Då var det färdigt. Vad är det dummaste vi kunde göra? Nej, men vi har haft en rolig resa. Det har varit fantastiskt. Det kan ingen säga något om. Nej. Det har varit en... Ja, en del sjuka... sjuka upplevelser tillsammans. Och mer ska det bli. Det ska det bli. Måste hitta tillbaka till det där värmekyrkan. Du behöver en till pandemi. Ja, vi får kanske doktorn få gå in i laboratoriet och lösa det där. Inget ont som inte har något med sig. Så, kanske. Ja, absolut. Nej, skämt sig då. Det gör vi inte. Men vi kan ha kul på andra sätt. Ja. Anton Kante tycker i alla fall att det är kul, att det är dags att starta ett uppror för att få tillbaka Sundsvall Showdown. Ja, det vore väl något. Det var roligt. Oh, bra grävt. Ja. Por cuatro. Mm. Ja, men de är duktiga offensivt, spanjorskorna. Ligger på. Svårt för Karla och Amanda att komma ur greppet. Ja. Och till slut så blir det en knack ut.
Så jag har ju faktiskt bara varit ett break i matchen hittills. Mm. Och andra set står och väger, likt det första setet gjorde. Och det var väl precis i det här... Oh. Bra slag. Mycket bra. Ja, det var ju det här läget som Amanda och Carla växlade upp i första. Och gick från 3 lika till 6-3. Så knip den här nu, så har vi en golden. Det har vi. Oh, den är fin. Den är bra. Bra grävt. Väldigt bra spel. Mycket. Jag tycker ändå, om Amanda och Kalle överlever, tre supertuffa innan det inte går längre. Men ändå tvingar dem att spela ett slag till. Och vi har 4-3 ledning Spanien semifinal. ¿Has visto la mejor nunca? ¿Le juega la...? Sí, que eso sí me lo he... Y te metes tú, tía, pero tú quítate. Va, confía en la hace, pobre mío, coño. Lo pongo aquí. Tu chiquita es perfecta porque es que además entra las dos. Y puedo ir o estás tú ahí detrás. Eso es. Pues se te va a jugar, que se juegue. Vamos. Ja, glöm inte att göra tummen upp för streamen. Dåligt engagemang på det. Det är väl det minsta man kan göra, Viktor. En tumme? Ja. Ja, den är väl gratis? Den är gratis. Inte mycket som är gratis längre i världen, men en like på streamen är gratis. Nådde ju 1300 tummar igår, så att... Oh. Ja. Allt eller inget på den bakskärdan. Ja. Ja, men det här gillar vi. Det är nu tajtar det till sig. Sättet går mot sitt mot de högre siffrorna. Out. Och det är, som man brukar säga, ett väldigt bra läge nu att växla upp. Hör också att Amanda är bra på spanska. Bien, bien. Ja, sjuka spanska kunskaper. Jag kommer ihåg Daniel Vindahl back in the days när han pratade spanska. Jag tänkte, fasiken, han lärt sig spanska. Men då sa han, jag kan bara tennis, eller jag vill säga paddelspanska. Nej, men Amanda pratar bra spanska. Hon gör det? Ja. Har ju sina månader i Spanien och framförallt så har hon ju rest runt ganska ensam på en damtour som bara innehåller spansktalande spelare. Så ja, hon är ju ganska ensam från Sverige och åka runt på större tävlingar. Ja, och det är egentligen bara Amanda och Helena egentligen som har varit nordeuropéer. Ja. Så hon läser faktiskt en spanska kurs i detta nu. Se där. Ja, bonusinfo. Jobba. Hinner vi? Nej. Ja, 40-30. Vi vill inte ha en golden point här. Nej.
Bien. Oh. Vamos, säger vi. Plocka fram serveset. Det är inte ofta man ser det. Nej. Och inte dubbelfel heller, men igår fick vi se dubbelfel. Fick vi det? Jajamän. Då blir man glad. Och han hade faktiskt 4 försök på sig. Det hade varit nät, in, okay. Nät in och sen en dubbel. Då tror jag att breaket kommer. Ja. Jinx. Det kan det fortfarande göra. Ja. Men det var en bra sör. Och mycket handlar ju om i sådana lägen att liksom, man vill gärna få 0-15 och liksom, eventuellt 0-30 för att få det servande laget att liksom, börja fundera lite. Den är mycket bra. Vamos. Mm. Få till spel på den här bollen nu så kan vi ha bra serv igen. Det var lite det de pratade om i ett sidbyte där att inte att akta sig för mitten där det är två forehandsläggor. Just det. Både med deras volley och deras overhead. Att försöka få den till deras backhands. Där har vi hon jobbar runt. Ja, bra vinkel nu då. Nej. Gå. Det är en portress. Ja, hon har några stycken i matchen nu. Ja. Och vi ser också att domare Edvin Kondori har ju slarvat med bollarna som inte ligger vid nät. Det är ju en jättehel regel som Studio Padel har att bollarna ligger vid nät. Ingen annanstans. Nätstolpen menar du? Ja, precis. Exakt vad jag menar. Inte vid nät. Nej, inte vid nät. Tack för förtydligandet där. Men ja, slarvigt av Edvin där. Det är ju en regel vi spelare hatar. Ja, förstår det. Får gå de här extra milesen. Exakt. Har vi matchens viktigaste poäng nu? Det har vi. Bra, de dör för den blocken. Rätt att blåsa. Börja om. Blås igen kanske. Döda. Ja då! Och vi har en liten breakball. Ja, eller en stor breakball. Ja, det är en stor nu. liten matchboll kanske. Så kan vi säga. Om man vill uttrycka sig så. Ja, väldigt bra spelat. De känns påslagna nu. Och man ser ju att Amanda gör skada när hon liksom ökar tempot med sin overhead. Så vi hoppas att det blir läge för det. Oj, oj, oj. Wow. Resolut. Vi har jobbat mycket på den. Spelar ni mycket paddel tillsammans, du och frugan? Nej, inte särskilt. Brukar ni pirata några sådana här mixturneringar? Exakt. Det finns ju en saudisk mixtur som vi, kör en del. Och vi lägger upp oddset också för semifinalen. Här är Belmont Herrero. Jag skulle ta bort det första H1. Jag vet att du är bra på spanska. Och mot Colado och Santigosa. 2,70, 1,40. Ja. Är limpan rätt ute? Ja, eftersom att jag förlorade mot det favorittippade laget så är jag ju glad att de inte är super underdogs. Men jag kanske hade satt det lite tajtare. Ja. Ja. Spela ansvarsfullt, men ja, det är spelbart. Verkligen. Ja, nej men riktigt bra returgame. Ja. Man tyckte man såg i ögonen att de bestämde sig där att tvinga motståndarlaget att spela jävligt bra för att förhålla det servegamet. Och Amanda kom upp med några vinnare i rätt läge. Så nu gäller det bara att slutföra jobbet. Ja, finalplats på spel. Och det är ju också något som är en faktor att
Ja, den är ute. Vifta ut den. Att få en att få två set i semin inför finalen, ja. Att slippa gå ett set till med allt vad det innebär, så ett hold nu hade smakat mumma. Där är lobben bakom Axel som de ville ha. Mot bröstet. Uff. Sitter. Sevärt nu, Norden. Nu är det sevärt. Alla känner bollen bra nu. Tempohöjning. Oops. Ja, bra. Det lever. Carla släppte han. Hon trodde att bollen var död. Det var väl Rack som... Ja, visst var det där. Vi får se här. Ja, det är touch. Och den lever ju fortfarande. Amanda kunde fast det var ju touch bakglas. Ja, det är ju precis så det får vara. Ja, det får det. Hon boostar den liksom. Ja, det var en fake boost. Ja, exakt. Ja. Aha. Ja. Ja. Sånt så erkänner vi inte. Nej. Vad är det för trams? Jag får ta det med dem inför finalen i så fall. Snällt galler igen. Bra spel. Men du har väl också Josef som tränare? Ja. Ja. Det har hela Göteborg nu. Ja. Håller på att säga. Han känns väldigt harmonisk och förtroendeingivande. Ja. Han är inte den som brusar upp i onödan. Nej. Nej, men så är det. Det görs ju en jättesatsning i Göteborg. Som vi kan prata mer om sen, om vi vill det. Ja, tycker jag. 30-15. Liten matchboll. Ja, det ska man kunna säga. Oh, som blir stor! Tycker bra spel nu. Nu är det bra. Känns även som att spanjorskorna liksom växlar upp och det krävs mer för att vinna varje poäng nu. Tre matchbollar. Läge. Och där är det klart. Snyggt. 6-3, 6-4. Ja, lagom. Det är lagom. På morgonkvisten. Bra insats av Amanda och Carla. Kan man säga framförallt. Det var en spansk seger. Det var det. Det här, man ligger och grindar lite i början. Men sen när det närmar sig avslut så steppar man upp. Så steppar man upp och plockar ett break i varje set. Och här ser vi statistiken då för matchen. Det var en kort match får vi säga. 28 minuter eller 20, står det 26 eller 28 minuter på första set. Ja, jo, men det ser jag, men 28 minuter, det är ju ingenting. Nej, det är 28 minuter. Ja. Plus 38. Ja, det är nog ganska, nej men här ser vi, det skiljer inte så jättemycket mellan lagen. Två golden, va? Ja, ja, det är två golden. Breakbollar. De hade tre, tog ingen. Amanda och Carla tog vara på sina två. Och det räcker för att vinna en på den match. Det gör det. Vi ska ta en segerintervju och vi kan väl säga, nu är jag lite osäker på vilka vi kommer sända. Eller det vet jag inte, det är ju stjärns spelare som har antagonister. Ja, precis. Ja, vi gick precis igenom det där. Jag är lite trött på morgon här. Kan vi få en upprepning på vilka vi hade? Vi har i alla fall... Vi ska se. Jag slänger fram oddsen i bild där så får vi vilka det var. Belmont var i alla fall. Mot Collado och Santigosa. Så var det. Och Santigosa stod i 1,40. Så var det. Där har vi. Hade vi. Vi ska kolla. Där var det. Belmont, Herrero mot Collado och Santigosa.
Om 15 minuter så Viktor kommer ta en segerintervju nu och så är vi tillbaka om 15 minuter. Tack för att ni är med oss. Ja, två finalklara tjejer står jag med. Amanda, om man tänker sig Viktor där i studion så tror jag att jag är nog den enda killen som han tillåter dig att träffa på regular basis, ja, eller? Exakt, med tanke exakt. På vad som händer. Ja, ja, ja. Stort så grattis, finalen väntar. Hur kändes matchen? Men det var en kul match att spela. Ett lag som jag inte hade så bra koll på tidigare. Men de var äckligt att möta dem. Bra vinklar, löft är alltid äckligt att möta. Så nej, jag är bara glad att vi lyckades taktiskt ta oss igenom den. Carla, congratulations to you too. It felt like you played a very solid team. If you look at the points, it wasn't you're pretty even in winning points. How did it feel out there? Good. No, it was good. I think we were a little bit uncomfortable at certain times with our defense, but we managed to take the important points and we had confidence on the important points, so we managed to take it. Amanda, vi pratade ju tidigare dagar, det är försäsong, men det kändes som att lite piggare idag ändå. Nej, men absolut piggare idag jämfört med igår, men vi sa det nu att det känns liksom tungt. Vi vet inte om det är kropparna, bollarna, racken eller vad det är, men det är så här. Jag tror jag hade två bra lobbar i matchen, kändes det som. Att det känns väldigt tungt att lyfta bollen och komma fram och vara så här alert och så. Så att, det är väl ett resultat av försäsongen, men det var roligt, jättekul. Carla, were you having fun on the court? Yes, a lot of fun. Congratulations. Yes, congratulations girls. Looking forward to seeing the final. Vi tar ett litet break då på 15 minuter innan vi kör igång med herrarnas semifinal. We'll be right back.
Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico.
Då är vi tillbaka. Viktor och jag har tagit lite kaffe och sträckt på benen. Det har vi. Var Amanda nöjd med vinsten? Ja. Skapligt. Inte helt nöjd. Nej. Det är hon sällan. Det är hon sällan. Ja, okej. Okay. Ja, grymt. Inte med spelet eller med mina hushållssysslor heller. Nej. Hade det för känn nästan. Det låg i luften. Det låg i luften. Nu i alla fall så har vi de som slog ut er igår. Colado och Santigosa. Det har vi. Det har vi för att se om de kan ta sig till final. Men vi ska lyssna över till Viktor Falberg som står vid centercourt. Viktor, vad tror du om matchen? Vad jag tror om matchen? Ja, det är en bra fråga. Om vi ska kolla tillbaka på slutspelsträdet, hur det har sett ut. Collado och Santigosa tycker jag att vi har ganska bra koll på. De har vi sett slut två svenska par. Men när det kommer till Pastor så har vi ju koll på det i slutspelsträdet. De slog ut de som slog ut första sidade. Så det finns ju en ganska god chans att de ska gå som favoriter här om man tänker på sidningen. Men när det kommer till sidningen så vet vi det att hur mycket ska vi bry oss om den egentligen just nu? För den det är ju djungel som vi sa redan igår. Så det blir spännande. Sen tror jag här i den här matchen att bollbyten kan vara en faktor. Ja, alltså motståndarna då till Colado och Santigosa var alltså de som slog ut första sidan i paret. Men Falberg tyckte inte att du skulle lägga så mycket fokus på det, Viktor. Nej, jag sitter här med lottningen nu. Ja. Ska kika lite. I bild, Roberto Belmont Pastor. Exakt. Från Madrid. Jag såg ju faktiskt när de mötte Hjalmarsson och Släryd. Det var en rysare, va? En jävligt rolig match i igår morse. På någon av djungelbanorna här borta. Där Per och Willy stod upp enormt bra. Och vann ett första set med 9-7 i tiebreak. Oj. Ja. Och spelade sen två tajta set 6-4-6-2 som de förlorade. Men nu är den andra i bild. Eduardo Herrero del Riego. Fan, båda är 20 bass bara. Ja. Jag tror att det är två killar som har en usel FIP-ranking men en bra BPT-ranking. Jag vet i alla fall att Belmont ligger någonstans runt 100. Ja. Utan att gå in i detalj på rankingsystemet som jag inte har någon... ingen vet vad som gömmer sig bakom poängen. Så är det ju spelare som de som har valt VPT-spåret och inte har spelat FIP. Där finns ju ingen översättning. Nej. Så det finns de som kan ligga väldigt högt på VPT men dåligt på FIP. Och de är två exempel på det. Och här har vi då Daniel Santigosa. Ja. Mycket bra spelare. Det visade han igår. Han är väl en av dem som liksom, spanjorerna tror mycket på. Ja. Om jag har förstått det rätt. 19 år. Också får ändå sätta sig in i det facket som har gått mycket VPT och därmed har en låg FIP-ranking. Man får säga att det var ett dåligt beslut att gå på VPT i fjol alltså. Ja, de la sina ägg i fel korg, kan man väl säga. Jag ska kolla upp vad han ligger på. Guillermo det är Collado man säger alltså, inte med dubbla L. Dubbel L blir J, va? Ja, Losada, också enormt duktig. Jag har varit imponerad av det här paret igår. Exakt, och Santigosa ligger 73 på VPT. Ja. Och jag tror Collado ligger något liknande. Och de har väl kvalat in, sades det igår i alla fall, att de har kvalat in ett par VPT under året. Ja. Och 18 och 19 bast. Det är klart att de inte har tänkt att stanna här på rankingen utan det tror inte jag. Har börjat sin resa. Och ändå, jag vet inte, de fick kämpa mot två svenska par igår. Även om de såg lite sådär ungdomligt loja ut. De kanske hade 7 växlar till och kasta in. Det får vi se idag. Men tycker ändå ett, liksom, ett styrkebesked om man tar en sån som Adam som är våran 18-åring. Och
Ja, han lämnar med 5-7 i tredje. Just det. Mot Goyardo som kanske då spanjorerna ser som åtminstone en av sina topp. Så tycker ändå det var liksom ett styrkebesked av Adam med och Adam och company. Ja, verkligen. Men klara favoriter från Betsson i alla fall 1.40. Ja. Spelbart. Ja, Micke Lundqvist, han säger när man frivilligt vill natta lillen så man kan kolla på paddel på telefonen samtidigt. Det kallas, det är inte frivilligt, det kallas rutin skulle jag säga. Mycket rutin från Micke Lundqvist. Och vi får tjata lite vidare på att gör en tumme upp för streamen. Det är jättelätt att göra. Det är, har du gjort det på dagens stream? Det har jag inte. Då tycker jag att vi gör det. Är det så? Ja. Inte jag är jävig. Nej, det är absolut inte. Många partners har vi nu. Swistar Sports, 20% rabatt på hela din order. Få upp till 55% rabatt genom att köpa ett flerpack tillsammans med din rabattkod med VAMOS20. Och vi hörde igår att de åter hade fått sina lindor tillbaka i lager. Mycket trevliga lindor. Och världens bästa racketmärke Oxdog från Piteå och Norrland. Vi vet när det kommer från Norrland att vi snackar kvalitet, Viktor. Det är kvalitet som heter duga. Och i mars månad så kommer de med, ja, för mig, världens bästa racket. Det är som att det är inopererat i handen. Det känns inte att du har det. Det är en förlängd arm. Vill man det? Ja, som en amatörspelare kan jag säga att man vill inte känna att man har ett racket där ens. Ibland när jag spelar ser det ut som att jag inte har något racket heller, så det är lite så också. Ja, jag hör dig. Vi får se om det är så de pitchar in det. Ja, och sen så har vi då VPT Travel som jobbar med oss i år. Och det som är lite kul, de kommer synas där i bild som ni ser under hela säsongen. Och vi kommer tillsammans med dem göra en Studio Paddle-resa framöver. Kanske du ska hänga med på det och få lära dig spela lite spanskt. Vad tror du om det? Det lät trevligare än Oxdog-rack. Alltså. Om du tvingar mig att välja där. Ja, så då blir det resa med Studio Paddle. Ja, verkligen. Du menar pest eller kolera? Nej, verkligen inte. Då kör vi. Santigosa med serve. Ja, det här blir en fartfylld match. Det kan jag lova. Och vi såg igår framförallt Goyardo har ju en otrolig träff på bollen. Hästspark skulle jag vilja säga. Ja, och är ju så där lite osmakligt slapp. Visar inte mycket. Där fick vi se smak på den. Nej, men obehagligt spelare att möta. Man vet inte vad man har honom. Ena stunden så tror man att han är lite bakfoten, lite loj, kan missa någon enkel för att sen blanda upp det med otroliga slag. Det är ofta så jag beskrivs på padelbanan. Ja. Och det är inte så trend. Förutom det där sista då. Ja, 30-15. Tror du starterna i sådana här matcher är alltid intressanta. Spanjorerna tycker väl fortfarande att klockan är 06.00. Ja. Fattar ingenting. Vad är det som händer? Så hade jag varit en del av den här matchen så hade vi ju definitivt liksom sagt att första tre gamen superviktiga. Tryck på allt. Försöka gå all in på att utnyttja lite sömniga spanjorer och ta en tidig ledning. Men nu är de väl lika trötta allihopa så spelar ingen roll. Är det någon här? Har vi någon herrspelare kvar från Sverige? Det har vi inte. Bara i kommentatorboxen. Ja. Ja, det här, har du varit på Arken Spa någon gång? Man är ju dålig på hotell i sin egna hemstad, så nej. Men jag tycker du ska ta med dig, för om man vinner här, ska vi inte säga att du bjuder hon på en spa-upplevelse på Arken? Borde vara tvärtom ju.
Nej, men det är otroligt. Till nästa FIP-tävling kommer vi faktiskt. Vi vill ju, alltså padel är all ära att sitta och titta här, men det ska upplevas live. Mm. Och det är klart att alla bor ju inte i Göteborg. Man kan tro att det är så, men så är det ju inte. Så att vi funderar på om vi skulle göra ett Håkansson-paket till nästa tävling där ingår då hotell, spa och bra platser här en weekend. Det vore väl något? Jag ser inte emot. Nej. Det ligger väl nere vid Eriksberg, Lindholmen, nere vid hamnen. Ja, det är så ju... det är i alla fall dit jag väljer att gå när det är när solen skiner en vacker vårdag, så är det fantastiskt att röra sig i. Ja, det är nere bland kranarna och kaféer. Nej, så att besök Arken Spa och hotell. Ja, så man får 20% rabatt nu om man ska ner till Göteborg. Studio Paddel 20 ska man använda. Som sagt, vi ska jobba mycket mer med Arken. Vad tycker du om vår nya logotyp då? Jo då, det står Studio Paddel. Det gör det. Ja. Men den är torig. Den är torig. Jag ser inget problem med den. Nej, tack. Ja, två breakbollar direkt här nu. Och den i gapet. Ja. Där kanske han fick dålig info av partnern att Santigosa pratade dåligt här om att den gode Belmont hade stängt nätet. Belmont kör i alla fall fjolårströjan, kan vi konstatera. Då undrar du, hur ser du det? Ja, vet du. Du såg vad det var. Jag såg. VPT-märket. Oh. Mm. Vi fick ett break till 2-0. Ja. Sen så har man sådana här tröjor när man har VPT. Man tror att spelarna är extra bra. Då. Man får ju några game automatiskt med den loggan. Tills man åker ner till Spanien och ser att alla har nybörjarkurserna springer runt med märket. Ja. Nej, om man fokuserar på forehandspelaren så är han är ju verkligen skolbok av den klassiska forehandspelaren. Ja. Lite kort i rocken, snabb, ettrig, rör sig bra, bollsnål. Alla sina styrkor i defensiven. Oh. Man måste vara mentalt stark för att vara en sån forehandspelare. Det är liksom så. Jag hade nog inte fixat det. Nej. Liksom bygga hela sitt spel på att antingen kompisen ska avgöra ska eller att motståndarna liksom trötta ut dem till döden. Mm. 30-15. Säga att oddsättaren är rätt på det hittills. Som vanligt, Betsson Limpan. Mm. Ja, jag vill också passa på att säga, glöm inte att titta på Victor Stjärns hela intervju på Studio Paddel där han pratar om fjolåret och han pratar om framtid. Vad pratar du mer om? Ja, men det är ett tal till nationen, är det? Nej, jag vägrar pitcha in min egen intervju som sagt. Men vi tittar in på en liten teaser. Är det samma teaser? Det är samma. Ja, det är det. Victor Stjärn bor i Göteborg och spelar en del padel. Vi pratar ofta i vi-form i och med att det var jag och Pierre som hand i hand gick till en hall hösten 2016. Ja, men det var ju en jävligt kul helg. Det var väl den enda, man säger,
enda titeln som jag och Pierre saknade på svensk mark. Och sättet vi vann på där med en episk sista match och matchbollar hit och dit. Det var bättre än dikten. Det är väl ett ämne man pratar om flitigt i hallarna. Jag tycker fortfarande att vi har, om man ser till Göteborg, så har vi för många hallar. Jag tror vi hade mått bra av att liksom hellre stänga för mycket. Så att vi återigen får den här pulsen i hallen. Att primetime inte bara är kanske då 17.30 till 20.30, utan fan det ska vara. Man ska behöva boka någon dag innan och primetime måste liksom dra sig ut så att vi kanske återgår, vad var det, 16 till 22. Hela intervjun. Oerhört kloka ord där. Ja, det är otroligt. Men det var någon som hade kommenterat, kepsen passar bra. Visst gjorde den det? Ja, men det var mer att det stod AR, men det fattades ett G, arg. Ah. men vi har pratat om det, du är ju jävligt het på banan alltså. Det får man ändå säga. Så kanske det. Men det är ju din spelstil lite grann. Absolut. Nej, jag har svårt att tävla utan känslor. Ja. Eller då har vi... Det går för mig, går det hand i hand med att spela bra paddel. Ja, jag tycker det finns två som har den här prägen att känslomässigt, det är du och Cayetano. Ja, kanske. om man tar Cayetano, när han får den här riktiga psykbrinningen, då vinner han matcherna. Det man vet nu han är i Kaje-mode och då vinner han. Nej, men alltså, jag kan gå till mig själv som idrottsintresserad. Ja. Alltså, det som sticker ut, eller det som gör det idrott unikt, är ju känslorna, positiva, negativa. Ja. Och liksom, det är då jag som tittare eller publik tänder till att bli intresserad. Sen om det är ilska eller glädje eller nervositet eller frustration. Allt ihop är det som är idrott för mig. Och då det går också, det avspeglar sig på mitt sätt att tävla själv. Såklart. Och naturligtvis fotbollslaget du håller på, så är det inte mycket att glädjas åt. Där är det det är som en riktigt dålig paddelmatch. Vi sitter i samma båt du och jag där. Ja, det gör vi. Nej, och det... Hur känns det att Gais gick upp då? Nej, det är en mardröm. Jag lever i en fullkomlig mardröm. Men nej, och liksom, det är väl också något. Jag mår bra av att gå en dag i veckan till Gamla Ullevi och skrika på domaren och ta ut lite ilska. Det tillför något i mitt liv. Och på samma sätt som att spela paddel och få adrenalin och bli glad och bli sur och leva sig med till för något till mig, så alla måste inte vara så, men så länge man är med på det så, och få ta konsekvenserna därefter om det brinner för mycket. Ja, nu ska vi prata lite paddel, det var ett tag sedan. Ja. 3-0 golden point. De går för en bagel här. Vet du vad en bagel är? Ja. Nollar de. Ja. Äta, vet du vad det är? Det vet vi. Ja. Mm. Men Hanna Knutsson sa till mig att om det blir en dubbel donut, då är det kutym att man som motståndare ska rulla under nätet. Är det så? Ja, det har Hanna Knutsson sagt. Vi brukar ju säga att man måste cykla hem. Ja. Till där man nu bor. Så är man i Sundsvall och får en dubbel donut, så då är det en lång cykeltur. Ja, 3-1, 15-0. Och just en sån en golden vid 3-0 som inte utnyttjas, ger energi till laget som ligger under, kan vara en game changer. Nu går de upp till 30-0 här ändå, så vi får se hur det artar sig. Vad säger du, Victor? Ska vi köra ett julsnurr efter matchen?
ni har inte tillverkat hjulet för att det ska stå där och glömma. Nej, det är helt sant. Vi säger väl det. In och superchatta så får Viktor dra en vinnare under matchen här. Kanske du ska låta... Du får snurra. Är det så? Ja. Det är en stor ära. Det är en stor ära. Det är stora namn som har gjort det tidigare. Det har bara gjort på efterfesten i Värmekyrkan. Jajamän. I Norrköping. Ja, superchatt den här matchen eller blir Tore medlem så kvalificerar man sig för att vara med i dragningen. Ska vi lägga till någon mer kriterier, Viktor? Nej, jag har inga förslag. Nej, okej. Okay. Du har ju dragit på ett antal varningar. Hur många varningar Viktor Stjärn drog på sig under SM-finalen? Ja, men det är som ska jag sätta reglerna? Ja. Ja, men under SPT-touren 2023 då. Ja, hur många varningar drog Viktor Stjärn på sig där? Gissa på det. Nu ska vi gå över till läktaren, för nu sitter Viktor med en ung lovande spelare. Ja, vi får väl låtsas och tro att Viktor säger någonting bra. Jag kan leka Adam då. Ja. Nej, men det känns väldigt bra igår. Det är en väldigt ödmjuk grabb det där i alla fall. Adam är ju en svärmorsdröm. Och han får väl vara nöjd med sin tävling hittills. Och han tycker det är kul att han gör ju en satsning nu. Och det är ju jävligt roligt. Och någonstans så är det ju spelare som honom som vi äldre kanske har brett väg framåt för. Oh ja, absolut. Och jag tror att det varit nyttigt för honom och att kunna möta oss äldre spelare, tävla i den här miljön och att han nu är redo för större uppgifter än att brottas med Bonfré i Lerum. Ja. Nej, men om 10 år kan man läsa historieböckerna om Viktor Stjärn. Hur han var med och formade sporten. Ihop med många andra. Ja, absolut. Vilken tid spelar herrarna final? 16.00 spelar. Och damerna 14.30 va? Jajamän. Jajamän. Vad tycker man ser det en sån här match, om det är något man ska fokusera på hos spelarna här, är ju hur de rör sig. Ja. Det ser ju frustrerande naturligt ut i allt de gör. Om man tar jämfört med oss hemmasnickrade svenskar så ser de verkligen skolade ut. Sen behöver inte det kan ju lura ögat också. Att ser bra ut behöver inte heller alltid vara att det är bra. Det är graciös spelstil de har. Det är så där man skulle önska att man såg ut själv. Man tror att man ser ut så. Ja. Fram tills man ser sig själv i rörligt material. Få en superchat från familjen De Santala från Norge. Heja Studio Paddel. Oslo är med er. Viktor får alltid färre varningar än han förtjänar. Då blandar de ihop mig med någon tror jag. Och Tim Samuelsson Lopez, superchatta. Ja, det är en 50% chans nu på vem som ska få snurra hjulet. Ja. Så in och superchatta, goda möjligheter får vi säga till julsnurr med Viktor Prinsen Stjärn. Många frågar vart namnet kommer ifrån. Den frågan har ställt som mig också.
Ja, men den är bra. Jag minns ju fortfarande när var det Barre som snurrade i Frihamnen? Ja, Helena Isaksson. Det är det sjukaste jag någonsin varit med om. Det är än idag en av de bättre scenerna i svensk TV. Ja, det var riktigt roligt. Nej, vi ska väl hitta tillbaka till den där känslan i paddel igen. Jag tror att det behövs. Jag sitter. Allt var inte bättre förr. Ut. Men den där smashen var bra. Bra rull i den. Ja, Laine säger i alla fall att han hade ju precis den här spanska grandiosa spelstilen när jag tränade i morse, säger han. Ja, men ibland, Laine vet jag, han får till den ibland. Ja. Det har jag ju sett på nära håll. Så det förvånar mig inte sekund. In och superchatta, Laine, så har du chans på hjulet. Vad länge sedan vi såg det live. Senast han vann så satt han i morgonrock. Det minns jag så väl. Han bor i Skåne nu, va? Ja. Laine. Han blev dansk. Ja, 4-2, 30-15. Santigosa Collado. Sjuk räddning. Kolla på det där. Nej. Producenten tror att han var över med racket och kropp över nätet, men i vanlig ordning fel. Ja. Ja. Läge att breaka tillbaka. Det är det. Vill jag ha lite spänning i den här matchen, va? Den dämpar han fint ner på fötterna. Och vi har en golden. Herrero vill ha den. Hög lob. Den är inte nöjd med att missa. Och vi har 5-2. Ta lite reklam och det är vi strax. Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Då är vi tillbaka. Och vi har bytt upp oss här nu. Sakta men säkert så... Så försvinner Studio Paddel ur bilden. Nu är det noll av två kvar. Vi välkomnar tournamentdirektör Johan Fors. Tack så mycket, Viktor. Tack så mycket, Viktor. Fixa till din mick där lite. Nu känns det ju som vi har koll på detta helt plötsligt. Ja.
Och vi, med lite tur hade vi varit i buren nu. Ja, vad ska vi skylla på egentligen? Lottningarna var ju så där för båda två, men om spelet hade stämt så hade vi nog varit där. Ja, det är ändå, man kan ju tycka att du som tournament director borde ha mer att säga till om när det kommer till lottningar. Jag tycker men det. Men så är det inte, tyvärr. Nej, jag tycker det. Nästa gång så blir det en helt annan lottning för Fors, kan jag lova alla tittare där ute. Nästa tävling är ju 22 till 24 februari, sista helgen i februari. Den ser vi fram emot. Hur, om du live-utvärderar helgen så här långt, hur har du upplevt den från tävlingsledarhåll? Ja, men fantastiskt, fantastiskt. Vi är ett riktigt grymt team här på Bonn Padel Arena tillsammans med Studio Padel såklart och Martin Glenvik i spetsen hos domarna. Det har gått väldigt smidigt. Och det har varit spel på, det har varit spel i hela hallen. Ja, även nere i djungeln tänkte jag säga. Ja, men exakt. Jag hoppas att många tittare också har kollat på juniormatcherna som har spelats en bit ner i hallen. Med Jason Hill som kommentator. Det har varit fantastiska matcher. Snart kommer ju finalerna börja. Så att om någon vill in och titta på väldigt bra juniorpaddel så finns det även en stream för det. Och det har varit mycket svenska lag på plats. Ja, med även en del internationella, ja, men exakt, inslag, va? Exakt. Vi har haft norrmän. Vi har haft ett av de bästa danska paren här som har gjort bra ifrån sig. Men det är faktiskt bara svenska par i finalen, i alla klasser. Så det är väldigt kul att se att de tar sig, juniorerna. Och just det, för att det var över 300 tittare live igår när juniorerna var i farten. Ja, men och vi kan ju vi säga som liksom, som seniorspelare att det är kul att gå ner och kika på de som ska putta bort oss en vacker dag. Och det är väldigt kul att se att det är många som börjar tävla och att juniorpadden växer i Sverige. Ja, men exakt. Det märker man också i hallen. Jag tycker att det har varit mycket folk som har stannat och kollat på juniorerna och de flesta kunderna som vi har här som har kollat är ju nästan lika imponerade av deras förmåga som de bästa herrspelarna och damspelarna. Och också vikten av att samla juniorer och seniorer samma helg. Jag tror jag har sett mycket juniorer med föräldrar sitta här och kolla på en sån som Adam Axelsson eller Johan Fors och bli inspirerade. Ja, men exakt, det märkte man ju igår i hallen vilken paddelfest det var. Jag tror att de spanska spelarna också uppskattar det, att det händer mer i hallen. Jag kan ju avslöja faktiskt redan nu att till nästa FIP vi ska anordna i sista helgen i februari så kommer vi ha en sanktionerad tävling samtidigt också. Så vi hoppas på juniorklass, damklass, herrklass men även sanktionerad BCD-klass. Så att om ni vill vara med och spela samtidigt som den internationella eliten, kom in på RankedIn och anmäl er till de klasserna. Vi såg samtidigt här att det blev ett breakback till den gode Herrero och Belmont. 5-4 nu, on serve till Cuellar och Santigosa. Ja, jag tycker de här paren har presterat extremt bra hela helgen. De var ju ett av mina favoritpar inför den här tävlingen, Cuellar och Santigosa. Sen så har väl Belmont och vad kallar de andra? Herrero. Jag snodde mittennamnet. Ja, men de har ju överraskat lite och gått fram till en semifinal. Mm. Vad säger du, Victor? Nej, men exakt. Vi sa det innan. De hade ju en riktig långkörare mot Willy och Per igår morse. Där Willy och Per stod upp otroligt bra. Så det känns ju som att de har fått kämpa för att komma fram. Just det, nu ser vi också Gevab Group i sändning. Det är ju Mange Strandner och Daniel Selik i spetsen. Det är ju de som
som är huvudägare av Bon Padel Arena och som jag säger, mina chefer här på Bon Padel. Så att vi tackar ju Gevab Group för som gör det här möjligt. Gör det här möjligt. Och ger dig mat på bordet och så vidare. Betala hyran. Exakt. Som Hami hade sagt. Exakt. Nej, och bara för att återgå det vi var inne på innan med att samla liksom, sanktionerad tävling, juniorer, seniorer. Som spelare så uppskattar man ju verkligen liksom, stödet och atmosfären som byggs upp när det är mycket folk i hallen. Och just i sådana här tävlingar att det blir lite Sverige mot världen är ju otroligt kul. Ja, men precis. Det är fantastiskt. Jag tror vi håller på att bygga något riktigt fint här med de här tävlingarna. En paddelfest, det är väldigt kul att de kommer återkomma några gånger i år. Och vi hoppas ju såklart på att det blir bättre och bättre. Men det får man känslan av när man jobbar också med gänget på Studio Paddel. Att det här är seriöst och de är här för att stanna och göra det så bra som möjligt för alla, både spelare och tittare. Mm. Och det har varit gratis inträde hela helgen. Kommer det fortsätta vara så eller hur? Absolut, det är planen. Det är planen. Jag tycker att intresset har varit, som jag sa innan också, väldigt stort hos publik. Och de här spelarna, de blir ju lite av publikfavoriter vissa. Mm. Olika hos många olika. Ja, det var grym stämning under Appelgrens match. Men nu ser vi också att det är 3 stycken setbollar till Colada och Santigosa. Exakt. Klassiskt när man får breaket tillbaka. Så slappnar man av lite och så får man ett break i baken direkt igen. Precis. Och där kom det, 6-4 till då favoriterna på pappret. Som känns i förutsättet hela sättet. Och vi ska till reklam. Mm. Och då är vi tillbaka. Härligt med Forsen i studion. Ja, det var ett lyft för hela, för alla. Hela produktionen. Inte minst för mig. Nej, men det var bra att Johan i form av tournament director får lite sändningstid. Ja, han är, jag är jätteimponerad av honom faktiskt. Johan är en fin spelare och fin människa att ha inom padden, som har gjort mycket bra för Göteborgspadden framförallt. Ja. Och gjorde ju den förbjudna flytten här nu. Just det. Han gick från Ace till Guys. Men jag har full förståelse att Bon rekryterar han, för att han verkar vara en bra, mycket bra kille att ha att göra med. Och han verkar göra mycket bra för hallen här. Nej, men det är klart att Bon här gör ju en satsning på liksom att bli en lite mer kanske nischad tävlingshall. Mm. Liksom ta den stafettpinnen ihop med er då. Och för att göra det bra så behöver såklart att de behöver få in kunskap internt. Och då är det ju
väldigt klokt att ta in en tävlingsledare som också kan representera spelarna och kan ta på sig spelarhatten. Precis. I vissa frågor. Så ett klokt val. Ja. Nej, jag älskar det Bon Padel gör för Göteborgs paddeln. Toksatsar helt rätt och det är så bra folk i hela, alltså personalen här. Robin, han är överallt, han fixar tävlingar, americanos, you name it, han gör väldigt, väldigt mycket för hallen. Cuellar och Santigosa håller till 1-0. Och får se nu om de rycker åt sig ett tidigt break även i andra set. Och vi får fler superchattar. Det var länge sedan vi såg superchattarna, Viktor. Det är ett trevligt inslag i chatten. Ja, det behövs om vi säger så. Mer än någonsin. Simon undrar vad... följer den här bollen. Fina händer nu på spaggarna. Herrero drar det nät. Simon undrar vilken spade Herrero spelar med. Och det är väl Joma, om jag inte ser helt fel där borta. Hur är det med uttalet? Joma, säger de i Spanien i alla fall. Joma. I Danmark säger de Joma. I Danmark säger man Jeme. Där är faktiskt Joma stort. Ja. Men det ser absolut ut som ett Jomarack. Ja. Är väl ett märke som är stort i Spanien, men som inte har intresserat sig av den nordiska marknaden än. Nej, inte riktigt. Det finns ju flertalet spanska spelare, både herrar och damer, som spelar med det. Mikael, vad tror vi om Adams potential? Kan han nå topp 30 i världen inom 5 år? Ja, håll tungan rätt nu. Vad säger du, Nordin? Topp 30, ja. Jag vet, jag vågar inte svara på det här, men med tanke på hur många duktiga spelare det finns runt om i världen så är det en rätt hård konkurrens. Så är det. Nej, men det är väl roligare. Oh, sjuk. Fylla klart den här bollen. Fina händer. Nej, men det är väl roligare att tro att han kommer göra det. Ja. Och där skulle jag vilja kasta in Billy Släryd i den ekvationen också, som ju är ett år yngre än Adam och är ju två helt olika spelare, charmiga på sina sätt, men jag tror båda där har spelar med samma odds, så får de vara skadefria och fortsätter tycka paddel är kul och få rätt matchning, så varför inte? Ja. Men som du säger, Nordin, det är ju liksom, hela padden växer ju enormt och det kommer ju en helt ny generation nu, framförallt från Spanien, som satsar på ett annat sätt än vad kanske liksom dagens världstopp har gjort från ung ålder. Följer den här golden pointen. De vill nog gärna ha breaket här nu. Sjuk overhead ner på fötterna. Mycket. Svår att blocka in. Och vi har ett lika. Nej, men som vi var inne på. Ja. De här akademierna som ploppar upp nu överallt i Spanien fostrar ju en helt ny generation med kunskap som kanske inte dagens elit. Så det ska inte förvåna mig om vi
redan om fem år har en drös med nya namn. Det tror jag. Både på här och damsidan. Har du någon junior, pojkar, flickor 14, 15, 16 som du känner att det här kan bli någonting? Ja, men vi såg väl jag satt ju vaken om nätterna och kikade på juniorerna i Paraguay. Ja. Och det är klart det är kul att se att vi ligger bra till där. Och både på flickorna och pojkarna gör bra matcher och bra insatser, så skulle säga att hela gänget som var med för Sverige har en bra chans att få en bättre karriär än mig till exempel. Och sen ska vi säga så, när man ser de här 14-åringarna gick runt lite i hallen igår och kikade. Paddel är ju en liksom, det är en svår sport när man är liten. Ja. Och inte har vuxit till sig. Det blir ju ett litet annat spel och liksom, egentligen en helt annan sport när nätet inte blir så användbart. Nej, precis. Så det intressanta är väl vad som händer där när man blir liksom, 16-17 och spelar liksom den vuxna sporten. Nej, till seniorpaddel. Nej, men det blir ju kanske ännu mer än andra sporter en helt annan strategi än vad juniorerna kanske utvecklar. Ja. Oh. Brutales. Bra fart i den. I framme vid två breakbollar. Ja, vid sidbyte alltså ska vi faktiskt ta in Jason som har suttit och kommenterat alla juniormatcher. Han mäktade med 9 stycken igår. Där har vi ju facit på vad som har hänt där borta. Ja, definitivt. En por cuatro och vi har golden point igen. De är nog på väg in i ett sånt här golden points team nu i matchen. Vem tar den? Ja, men det blir ett break. Det blir. Jag tror de kniper två goldens i det här sidbytet. Ja, går inte för det. De vårdar bollen bra nu. Och det här är en poäng de vill vinna, båda lagen. Vacker paddel, skolad paddel. Nej, jag har turen med sig det här. Den kunde han ha löpt på. Ja, bra poäng. Ska låna ut mikrofonen till Jason här som ska få komma in och prata lite grann om sin kommentering på juniorernas Fit Promises. Hej Jason, välkommen till Center Court. Hi Fredrik, thank you very much. How are nice you doing? Nice to be here. I'm doing very, very well. How could not be doing anything apart from well after watching some fantastic paddle through the glass. Indeed, you had a you had 9 games on the Fit Promises last day. I did. Thanks for reminding me. How does it feel in your body? I know sitting here for 5, it's quite hefty. No, it feels great. I was actually at the end of the day, I was just tired of listening to my own voice. Yeah. But it was great. I mean, the juniors played fantastic paddle, so it was an absolutely it was a great honor and great opportunity to be able to witness all that. And do you have any players that you felt about, okay, this is going to be the future of Swedish paddle? Absolutely. Tell me. I don't want to sort of give away too much before the finals. No. So I'm trying to be
But I think that Bardastien and Drakenberry are tipped to be good favourites in the finals in the boys' 18. There was a couple of young guys who also have a very, very good future. We can see some of them in the screen. Some of them are there, yeah. Some of them have been playing some great paddle. But, I mean, the next generation, the future looks bright with Swedish paddle, absolutely, without a doubt. I was, me and Victor was just talked about that and see how the young players get schooled in a different way than, example, Victor, who has been schooled in the backyard somewhere. And how important that is for reaching a higher level in paddle. Yeah, and I think a lot of it has to do with their passion as well. I mean, I think some of these boys, I was talking to their parents on the sideline there, and, you know, some of these boys picked up a racket only a few years ago and just haven't let go of their racket ever since, and practicing every single day. And, you know, it's also finding the right partner as well, and being able to either stick with the partner or able to change the partner. So, I mean, and they all come across. Once upon a time, there was a lot of juniors coming out of Skåne region, but now they seem to be coming from everywhere, from Gothenburg region, Stockholm region, Småland, Skåne. So it's really, really good to see that the junior paddle is spreading over the country. Yeah, and obviously you're not from Sweden, you're from Australia. I'm from Australia, I'm from Melbourne, Australia. Melbourne. And the Australian Open in tennis is being played at the moment. Yeah. And the Melbourne Open in paddle had just been played, and the Australian Open in paddle in Sydney had been played a few weeks ago. How is paddle growing in Australia? Paddle is growing like wildfire at the moment. Nice. They launched paddle during the pandemic, so Australia, as everyone knows, had it quite tough, a lot tougher than the rest of the world when it came to the pandemic. So they were in lockdown for quite some time. Yeah. So paddle never really kicked off then, but in the last year or two, paddle, here comes the ball, Frederick, and it came back to us. Rebound. But Paddle Australia have been investing a lot in developing paddle in Australia, and Tennis Australia have taken in Paddle Australia under their wing. And I think that's a good idea. I think it's a good idea, and Tennis Australia is quite a big organisation. And I saw Patrick Rafter was playing in the FIP Rise in Sydney, right? He was. Yeah. He was playing FIP Rise in Sydney and also FIP Promotions in Melbourne. I think it's very important when it's an upcoming country in paddle that you have good names who can be great ambassadors for the sports. I think so too. Yeah. And Pat Rafter is a great ambassador for the sport. Indeed. But tell me your history. What's your connection with paddle? My connection in paddle? Yeah. Okay, I just love paddle. I come, it seems to have grown in my family. I have a son called Jack, who's 18 years old. Yeah. And he's playing paddle like mad, like, and he's also from Melbourne, Australia. Yeah. So I've been helping him come along, and we play paddle in our family, of course. And I've been helping Paddle Australia as a consultant in Europe, nice. Develop the sport in Australia as much as we can. Ooh, nice backhand. And helping them here at the wonderful Bond Paddle Arena. Yeah. We also for Studio Paddles count, I think it's the way they are committing to the 7 FIP Rise tournaments, and hopefully we can fill up all the classes with the juniors, so we can continue having FIP promotion. That's, I mean, it's got to be full. Yeah, it's got to be full, and I recommend all the juniors out there, the next generation paddle players, to just, you know, you need to register to these competitions. I truly believe that you can only develop at the high level by competing. Indeed. You can only, and the more you compete, the more experience you have, without getting too comfortable in just training all the time with the same partners and the same players. You sort of need to get out there, take the risks. Indeed. And everyone has to start sometime. Absolutely. How many nationalities did we have in the promises this time? We had 4 this time. We had the favourites from Spain, but they actually pulled out, which was a little bit of a shame. Yeah. So
It was mainly from Sweden, Norway and Denmark. Ah. But nice to see the Danish players participate, because in the FIP Rise men, we have not seen one single Danish player yet. Okay, really? No. Well, the Danish players that we had in the boys 18, they were lovely guys. I took the opportunity to interview each player before the match, and the Danes were great, really lovely guys, gentlemen, showed good sportsmanship, so I hope to see them again next time. Yeah, really hope so. So next time we will see you, and I hope you will continue with us, of course, in the next FIP Promises. That's going to be in 3 weeks, I think. Yeah. Oh, if you allow me to, I'll come gladly. Yeah, you're more than welcome. You're more than welcome. Oh, it's been absolutely awesome being here, and thank you very much, Frederick, for giving me the opportunity, and it's also to witness some insane paddle. It's been great, and I just love it, and I wish all these juniors good luck, and I look forward to them to the next tournament. Thank you very much. Okay, Frederick, thank you. Ja, vi har Jason som har gjort ett hästjobb, ska vi säga, som har suttit och kommentera juniorerna. 9 matcher satt han och körde igår. Otroligt, skulle jag säga. Men det är viktigt det där, att nu när vi arrangerar och satsar också på juniortävlingar, är ju att ni som är juniorer, kom och tävla. Mycket, mycket viktigt. Ja, får också informationen här från producenterna att efter den här matchen och efter att vi har snurrat hjulet och gjort det vi ska göra, så kommer vi alltså starta en ny stream för FIP Promises som vi kommer sända här på Centerkorten. Sen är damernas final 14.30 och då blir det som sagt ännu en ny stream, men vi är kvar hela dagen, så håll till godo. Det börjar ju sakta men säkert närma sig att vi ska dra, att Viktor ska få dra en vinnare som ska få snurra hjulet med honom. Är du taggad för det här, Viktor? Det är en surrealistisk upplevelse. Ja. Det är större spelare än dig som har stått där, kan vi säga. Ja, det är fattat. Nej, men vi som Jason här, vi är så otroligt tacksamma att han har varit med oss. Han har gjort ett fantastiskt jobb. Och än är det inte slut, va? Där borta? Nej. Juniorerna har väl sina semifinaler idag? Exakt. Och vi kommer väl sända pojkar 18, har jag fått höra. Ja, efter den här matchen. Bra spel, och vi har 30 lika och lite smygläge här nu för Santigosa Collado att roffa åt sig ett break. Bra grävt. Oj. Den går bred och vi har 2 breakbollar. Det har vi. Lite från ingenstans. Golden point eller guldboll? Ja. Kärt barn. Ja. Du gillar guldboll, va?
Uttrycket eller både fenomenet? Och. Fenomenet och uttrycket. Ja, jag har väl lärt mig att gilla fenomenet. Ja. Men var en motståndare från början. Ja, det kommer jag ihåg. Ja? Ja. Känns som mycket med dig är en process. Är det så? Ja. Den är nog bred, ja. Att jag är svårflörtad menar du? Ja, ibland. Så gillar jag bara att diskutera. Så kan det vara. Så kan det vara. Ja, han la den precis bred, Santigosa, och det blev inget break. Det blev inte det. 3-3 andra set. 3-3, Collado vid serven. Den är med. Och de säger att spanjorerna inte smashar mot kropp. Den myten kan vi nog slå hål på en gång för alla. Oh ja. Men du skriver lite historia idag, du och jag. Första gången stod du paddel sänder en juniormatch. Är det så? Ja. Ja, då så. Vi har inte gjort det än. Nej. Men det kommer. Det kommer. Pojkar 18, vet vi vilka som ja, det vet fram? Vi. Det vet vi. Vi håller på att jobba ja. För fullt med det. Spännande. Ja, kul. Oh, såg du hur han släppte racket där i den knacken? Ja, men gjorde han igår också. Han tappade väl racket igår i en smash. Ja, det är ju man får... I träffen måste man ha kontakt med det här, ja. Med greppet. Sen får det... Anton Andersson är väl expert på det? Ja, Johan Fors gillar också det. Ja. När han jagar bollar. Hami hävdar alltid att Fors släppte racketen i bollträffen. Ja, det var ju oväntat att det kom från just Hami. Ja, men han har bra öga för sånt där, Hami. Ja. Jag brukar ju fråga någon varje gång jag ser han, har du vunnit med prinsen och doktorn än? Men det har han aldrig gjort, va? Nej, och om den dagen kommer så ja. Ja, då kommer det. Då ses vi inte igen. Nej, då är det färdigt. Men jag känner mig ganska trygg. Ja, det förstår jag. Nej, man önskar att Hami vore Sveriges bästa spelare. Ja. Det hade varit kul. Det var bra för svensk padel. Jag tror det. Ja, ja, bra hold. Collado, Santigosa, 4-3. Ja. Och nu kommer Amanda Girdo in igen. Med den okände mannen. Ja, det får bli ett... Samtal sen. Men ni tittare, passa på. Winter sale upp till 70% hos rsport.com. Alsterback är ju i vanlig ordning redo på lagret vid Arlanda City. Står han och redo att packa ordrarna. Använd koden extra10. Sista dagen här också för det här erbjudandet. Och vi ser att Victor klickar hem ett par kläder här. Det får nog bli så. Ja. De där gula shortsen såg snabba ut. De är snabb. Och Tactical Panel som gör succé fick jag höra nere på mässan i Italien. Nu la jag undan telefonen helt plötsligt. Ja, använd koden TP24 för att vara med och när du köper ditt racket att få vara med och vinna ett Ultimate Pack. 60 lindor och ett racket. Och den andra mannen som hänger med Tolito och dricker Kanyas. Jo, Paddel Peter. In och ta hem linder. För vad är det för kod vi jobbar med? Ja, det kanske är Haxe. Kan vara. Som är i farten igen. Det är det. Ja, jag ser bra i Milano. Den går till Peter. Oh ja. Ja, 3-4, 15-0. Får se om den här matchen eller det här setet ska få ett break. Eller om vi ska tåga mot ett tiebreak. Ut. Oh, oh.
publiken får kasta sig. Juniorerna bara flyger undan där. Ja, se vart. Kolla där. Bra. Bra agerat av publiken. Mycket. Ser man att vi har en väldigt kunnig publik. Förstår sig på padel. Nej, men det är väl risktagaren att sitta på första bänkraden. Ja, nej, men det kostar det så smakar det. Ja, ja. Eller tvärtom då. Smakar det så kanske det kostar. Den är fin! Det är fyra explosiva spelare vi har att göra med. Det har vi. Både i ben och arm. Man ser också hur snabbt de går från 0 till 100. Ja, vi såg det på Santigosas overhead där innan. Så bara smäller på kropp och även Bachadan från Belmont här. Utan det är svårläst och sen kommer de i 180 knyck. Där igen. Otroligt tryck! Ja, förra lika va? Jajamän. Helgens besvikelse är ju ändå Edvin Kondori. För att han har ju fått en domartröja. Kommer du ihåg den i Sundsvall? Ja, fångedräkten. Ja, eller vad heter det? Baseball domartröjan. Han har i alla fall svart och vitt. Det har han. 15-0. Klassiskt första volley, stryper den i mitten, kommer inte ut mycket från baklås och den är svår att gräva. Vi är tillbaka. Får en fråga från Marcus Gustafsson. Vad tycker prinsen om samarbetet med Pablo? Nej, men det är alltid kul att spela med Pablo. Jag tycker vi brukar spela bra. De 3-4 tävlingar vi har gjort. Ja. Så sen om det blir ett samarbete i termer av långsiktigt får vi väl se. Det beror på vad Tinder säger. Det beror på hur swipandet går här, ja. Nu, kommande veckor.
Ja. Hon får någon super. Ni hade super i alla fall like. 5 matchbollar mot Tolito. Det kommer ingen ta ifrån oss. Nej. Ja, de servar för att hänga kvar i matchen. 15 lika. Och det är väl precis i det här läget de växlade upp. I alla fall igår mot oss. Så vi får se om de gör det igen. Jag har dragit en vinnare. Så jag ska få ringa in till Viktor Stjärn. Camilla de Santana har vunnit. Maila till peter@studiopadel.com. Grattis Camilla. Stort. Det är stort. Färgfemman i live-tv. Åh ja. Jag tänker om vi hade lådorna. Den är han inte nöjd med. Nej. I det läget. 30-15. Och Santigosa Collado har såklart stenkoll på att det väntar en final efter det här. Oh ja. Och att det vore skönt att få slut på den här matchen. Ja, men det är klart ett tredje set. Det är... Det måste ju kännas i benen. Så är det. Det finns nog, de ser nog inget positivt med att vinna i 3 före och vinna 2. Och de håller till 5 lika. Det gör de. Och vi, det var inte bra för tidsschemat. Vi närmar oss ett tiebreak. Det gör vi. Ja, matchen vi kommer sända här i alla fall. Melvin Hardstedt, Theo Lind mot Malte Badersten och Hampus Drakenberg. Bra namn på alla där. Riktigt bra namn. Vad tycker Daniel Olausson? Vad tycker Stjärn om nya racket? Rött är sött. Ja, det är det ju. Det är absolut. Nej, men har inte spelat alls länge med det. Så det var bara ett par pass här innan. Så jag gillar det. Påminner mycket om mina vanliga rack som jag har tyckt mycket om. Ja. Och det var väl något sånt jag fortsatte att söka efter. Men jag förstår ju att det måste jag vara, telefon måste jag ha ringt. Ja, men det har varit en rejäl huggsexa. Ja. Om min signatur där. Eller inte. Ja. Tobias Nord, jag sitter och funderar på att testa ett Oxtog racket. Har ni testat och vilket skulle ni rekommendera? Spela med Metalbone nu. Ja, att du vill byta från Metalbone, det förstår jag helt och hållet. Men jag kör ju med Oxtog. Jag gillar det vita. Jag är sämst på namnet. Det vita racket är helt magiskt. Men som sagt, det kommer ju ett racket i mars som jag anser det är optimalt. Tor tror jag det heter. Ska se om Bogdan, presidenten. Han är president Bogdan. Men vad heter racket som jag vill... längtar efter. Under tiden de söker det namnet så har vi faktiskt 2 breakbollar här nu. Ja. Hyper Tour 2.0 heter det. Nej. Och läge. Ut. Oh. Ja. Så kan man också rädda en breakball. Kom ut... väldigt gött för Collado där. Han behövde inte upp på läktaren och hämta den, utan den la sig fint nära dörren. Och vi har en golden point. Den här är viktig för ditt schema nu, Nordin. Den är mycket viktig. Det har du koll på. Ja. Det där var inte bra. Hyper 2.0 heter racketet. Det finns en liten reklamsnutt på det om ni går in på Oxtogs Instagram.
Så jag tycker definitivt att du ska gå in där, Tobias Nord. Fia Blomqvist, bästa söndag med Studio Padel. Måste säga att sändningen håller världsklass. Och sen givetvis bra kommentatorer till matcherna. Vamo är jag. Vamo. Är din fru? Ja, man kan tro det. Snyggt, säger Tobias. Värt att vänta på. Ja, 100%. Om man inte gillar CrossFit då, den röda söta färgen. Ja, sant. Så kanske det är ett bra val. Nej, men just det här med racket. Den här sporten har väl alltid förknippats med material. Och man har ju förmånen att få testa det mesta. Och ingenting har ju riktigt funkat. Så jag får kanske, men du ger inte upp? Nej, jag ger inte upp. Men jag är ärlig att säga att för min spelstil, vad det nu är, så passar den här Hyper 2.0 väldigt bra. Det ska gudarna veta. Den här stå stilla, skylla på partnern. Ja, helt korrekt. Spelstilen. Ja, då så har du varför sättet här nu. Ja, så är det ju. Och det börjar bra. Fin volley galler. Lite varmås från Santigosa. Vi har 15 lika. Han har en boostlob att jobba med. Vamos. 35-tal. Sen vet vi att nästa FIP-tävling så kommer vi presentera Simon Vaskes nya racket. Det blir häftigt. Ska jag gå igång på det? Det ska du göra. Trettio lika. Lite läskigt skede. Vet du om Amanda kommer med ett racket? Det vet jag inte. Nej. Det borde du. Sånt berättar hon inte för mig. Och vi har 30-40. Ja. Två breakbollar. De vill göra det lite spännande för oss. Man väntar mycket glas nu, Santigosa. Nej. Ja, vi har sett boll. High risk, high reward. Vi har den, kanske den boll, potentiella boll som står mest på spel. Tiebreak eller set? Ja. Två skilda världar. Han fick igen den som Collado drog i nätkant i gamet innan på golden. Producent Bogdan hoppar av glädje. Tidsschemat ser ut att hålla fortfarande. Fahlberg kan sitta där borta och missa på. Och säga att Studio Padel är neutrala. Ja, det kan han säga. Men det är absolut inte. Norden hejar på ett bra schema. Det gör man. Åtminstone ett hållbart schema. Ja. Hållbart är bra. Titta. Mm. Men din kollega då? Doktorn, har han bytt tillsammans då? Till dig, som dig? Inte vad jag vet. Ska han spela med gamla? Eller han har inget racket? Han är nog... kontraktslös. No, han är free transfer. Oj. Han svingar på den. Ett lika. Jens Sjödin, ännu en härlig paddeldag. Tack, Studio Padel. Och som Jens Sjödin, han har alltså varit Tori-medlem i 27 månader. Det är stort. Det låter dyrt.
Nej, det är ett bollrör i månaden. Ett bollrör i månaden. Ja. Men det kan du vara värd, Nordin. Tack. Nej, vi tackar för stödet. Bra bett i den volleyn. Jens Berlin är ju från Sundsvall men bor i Göteborg, som vann på julet igår. Där vann hotell och biljetter till sommarfesten i Sundsvall. Hos Centralen. Ses där? Ja. Ja, nätkant igen. Och vi har minibreaket till Belmont Herrero. Det 4-1. Och vi kanske närmar oss ett tredje set ändå trots allt. Ja. Nej, men det är, vad säger vi? Det är klart det blir ett tredje set. Det är definitivt känslan. Ja. Ser inte ut att kunna vända på det här. Nu går han. Ja. Han har några i nät nu. Sen till Gåsa. Och de tar olika vägar runt nätet till andra sidan. Det är aldrig ett bra tecken. Nej. Det osar inte harmoni. Oh. Ja. Martin, har ni bytt mikrofoner kring banan? Låter som att alla racken är väldigt dova. Får inte det här riktiga smash-ljudet oavsett hur hårt de än slår. Eller så har de bara mjuka racket. Det är helt korrekt uppfattat. Vi har mycket bättre mikrofoner i år, som att det ska harmonisera mer med den fantastiska bilden. Men vi ska tweaka lite på det här. I början första dagen så small det på utav helsike, kan jag säga. Och Patrik Persson, när spelar Simon och Kaja? Ja. Ja. Nej, men de kommer ta det här sättet ändå, tror jag. Ja, men Simon spelar ju 18 hål på någon golfsimulator här i eftermiddag. Och Kaje spelar nog någon pro-am på vad sa du? På NAC. Nueva Alcantara. Jajamän. Nej. Sjuk boll faktiskt. Mycket sjuk. Ja, vi har sett bollar. Det har vi. Det har vi. Han går. Oj, vi har ett tredje set. Men jag ställer frågan till Bogdan, producent. Ska vi köra hjulet nu? Hinner vi göra den snabbis? Nej, vi får vänta. Camilla Santana får vänta. Victor... Ja, då väntar vi med det helt enkelt. Men vi kan konstatera i alla fall att vi kommer inte kunna köra juniorernas match på våran centerkort. Men vi har ju lika bra bild på den andra centerkorten. Och bättre kommentatorer där. Och mycket bättre kommentatorer där. Lisa Andersson och Antoinette Andersson sitter där. Och vi tar reklam.
Nuevo Cupra Born, 100% eléctrico. Tillbaka med ett nervkittlande avgörande set i denna semifinal. Belmont med serven. Och vi är igång. Känslan som alltid med tredje set är att det första breaket är livsviktigt. Och det är fler än en gång som det kan komma här i första gamet. Och sen visas avgörande. Och nu har vi 0-30. Också en liten klassiker att laget som vinner andra set kan komma ut lite nöjda med att ha få till ett tredje set. Men då kan man också slå en sån som faller. Känns väldigt ovisst. Vi får se om Nordin har någon annan åsikt när han kommer tillbaka. Lite slarvig kommunikation. En enkel i nät. Och genast tre breakbollar här. Det här kan komma att bli kostsamt. Klokt spelat. Hans sista overhead där ser inte mycket ut för världen. Men får en enorm förflyttning på Collado i det här fallet. Som sen lämnar ett öppet hörn. 30-40. Den är kort. Den stannar och vi har en golden. Får se om någon vågar här nu. Höjder den. Läge. De är väl på fel sida. Och vi fick ett break. Och lite splittringar i Belmont Herrero-laget. Ja, ett slarvigt första game av dem skulle jag säga. Där de hade åtminstone tre unforced. Och det här kan bli dyrt.
Vi har sett det för att ett tidigt break i första gamet kan leda till en matchförlust. Jag tycker en sån här match när man får säga alla fyra är så pass skickliga försvarsspelare, så blir det just placering av volleyna som avgör. Och sånt där att just få samma spelare att behöva täcka mitten, sen täcka hörn, täcka mitten igen. Och att det blir just de förflyttningarna snarare än att ett fantastiskt slag ger en vinnare. Utan det är mer än två eller tre slags kombination som ger poäng. Där har vi igen. Man ser det sällan två volleys sitter på samma ställe, utan är den i hörnet så kommer i regel nästa volley i mitten. Den som är och hämtar i mitten får ofta bollen ner i hörnet på nästa. Allt för att locka fram ett lite sämre slag. Santigosa lite väl sugen inne med backhandvolleyn och lämnar en gata i sitt hörn, men chansningen gick hem. 40-15. Den är hård. Ja, snyggt av Bemont och kom undan den och istället kunna kontra in. Där Santigosa nog hade velat ha en kroppsträff när han väljer den farten. Den här brukar han gå för. De är ju kanske ett slag som också skiljer sig mycket i kvalitet mellan spanska, eller vad säger, den här nivån och svenskar. Ebba Skärdan. Jag tycker det. Många spelare har den som ett rejält vapen. Kanske ett resultat av att spanjorer lobbar så mycket. Att de har fått den träningen. I Sverige utvecklar man ingen Bajada. Nej. För det är ingen jävel som lobbar. Nu kommer Nordin. Ja. Nu är du färdigt med paddelsnack här. Vad ska vi prata om nu, Nordin? Ja, vad vill du prata om? Vad blir det för middag? Nej, Giffarnas silly season kanske? Ja, den är inte mycket att prata om tyvärr. Det är raka spåret för Division 1 som gäller i år. Nej, men jag har pratat med juniorerna. De var ju så taggade för att spela här. Ett antiklimax att det blev ett tredje set här. Det var tråkigt att höra. Ja. Det är spanjorernas fel. Som så många gånger förr. Ja. Men om vi tuggar in ett snabbt tredje här nu. Har de tänkt att spela en lång match i juniorerna eller? Visste de något om det? Nej, det hade de mindre koll på tror jag. De kan få spela en tidsbestämd match. Då. Jaha. Ja. Fin kombo. Och Colado. Sista slaget ser inte mycket ut för världen, men har du svarat på line? Kräver sin skola. Skulle inte FIP skippa Golden Point? Det är Premier Paddle som skippar. Är det sagt huruvida undertourerna ska... Nej, vi har inte hört någonting, utan tittar man alla på... Alla dåliga spelare kör med Golden. Vi får fortsätta med Golden. Ni övriga spelare kan man få säga.
Ja, vi har faktiskt 30-40 och läge för dubbelbreak här nu. Bra block. Där har vi det. Mm. Går undan nu. Ja, att de skulle göra så här. Det känner de nog själva nu, att det var onödigt att inte ta det i andra när de hade den här växeln att lägga in. Nej, stark start, 3-0 dubbelbreak och nu får de gräva djupt. Statistiken här då, Viktor? Ja, på tredje set. 12-7 poäng. Ja, med räknesystemet så kan det bli 3-0 av det. Det kan bli det. För matte är ju din starka sida, har jag hört. Jag brände ju RS-erbjudandet, så jag självförtroende är i botten. Den är svår. Absolut. Matte är kul. Ja. Wintersale RS upp till 70%. Anja kollen extra 10 för 10% extra. Om det är 80% eller om det är annat, det vet inte vi. Det märker ni i varukorgen. Ja. Men billigt blir det. Det blir det. Swiss Star Sports, som huserar mycket här på Bombpaddel. 20% rabatt på hela din order. Använd koden VAMOS20. Ja, prekärt läge. Ja. Känslan är att de behöver trolla fram ett break här nu, va? Om inte finaltåget ska gå. Line frågar om andra semen är klar. Då får ni gå in och titta på den andra streamen och titta. Vi har ju lovat att vi inte ska förtälla resultatet. Är det så? Ja. Tittarnas önskemål. Är folk så sjuka? Ja. Då får vi se båda. Då kanske de är. Och där jinxar vi 0-30 bara för det. Viktiga poäng på spel. Åja. För spaggarna. Visst är det också så nu att FIP-poängen, man har dem i 12 månader, sen försvinner de lite om du inte fyller på med nya. Ja, fan vet. Det är ju vad det är alltid borde vara, men det är väl någonting att rankingen just nu består av 24 månader. Ja. Och någon form av plan för att det ska bli en 12 månaders ranking antar jag finns. Men det har inte nått mig i alla fall. Men man kan nog räkna med att poängen man tar idag inte lever i 24 månader. Utan så kan de lever i 12. Hur många fick du den här helgen? Ja, men två fina, va? Ja. Sakta men säkert. Och den är äcklig. De är över på... Ja. Kanske där han är hemma. Belmont på bäckensidan. Nu kanske hittar hans naturliga plats helt enkelt. Exakt. Ja, ett av två break borta. Vi har 3-1. Och magen börjar kurra lite nu den. Det gör den. Fast vi har ju rutin. Så här sitter vi varje dag och krigar och kämpar 7 matcher. Blanda inte in mig i det. Nej. Jag vet inget om det här. Ja. Resolut! Återigen en... Jag sa det medan du var borta. Ja. Tycker få spelare på den här nivån som inte har Bashadan som ett rejält vapen. Nej. Han stärkte min tes där, Collado. Och det är faktiskt så ibland när man möter den här typen av spelare så brukar jag i alla fall vi landa i att liksom, en bra lobb blir en dålig lobb. Ja. Det man är van att vara bra blir en dåliga odds när de spelar Bashadas, och att man kanske hellre
försöker att komma lite kortare i lobben så att den inte studsar ut lika mycket. Alternativt att man stannar kvar bak när de spelar på skärdan för att den kommer så pass fort. Oh, den har han. Han missade. Sett till hur han stod där så borde han faktiskt ha fått in den. Vad säger du nu den? Kolla här. Jag tror fasiken att jag hade fått in den. Med ditt Oxdog Hyper. Exakt. Håkansson pratar ju mycket om hur viktiga de här FIP-tävlingarna är för svensk paddels utveckling. Du som är spelare och spelare, kan du berätta ur ditt perspektiv? Nej, men det är klart att det är, och framförallt för oss som bor i Göteborg så är det ju superlyxigt att ta cykeln till matchen, tänkte jag säga. Ja. Och få möta den här typen av spelare. Som man kanske annars måste resa liksom, till Spanien för att möta. Ja. Och Spanien reser man ju hellre och gör annat. Så är det ju. Ja. Så är det ju. Men rent spelmässigt, rent utvecklingsmässigt? Nej, men det är klart. Det blir ju andra typer av matcher än vi kanske är vana med. Och också att SPTR, vi har inte mer än 7 tävlingar per Nej. År. Och de spelarna möter ni varje vecka. Ja, och att vi istället för att fylla ut med då kanske A-klasser, 8 stycken, att då kunna fylla ut med 8 FIP-tävlingar ger ju såklart en helt annan nivå. Ja. Sen är jag ju personligen... Nu ska vi inte glömma att snacka om att vi fick ett nytt break. Mm. Så vi har 4-1. Men personligen så är jag ingen fan av att förlora. Paddelmatcher. Så jag tycker att, om man säger, nivån vi tittar på nu... jag tror om vi tar för svensk paddels utveckling så är det också viktigt att vi får spela många matcher. Ja. Och vi vill inte ha en nivå som är bättre än den vi tittar på nu. Utan det får gärna vara många spanjorer. Men skicka gärna hit de dåliga. Men ta de dåliga. så att vi liksom... Svensk paddel mår inte bra av att vi får... åka ut i första. 2-2 i röven och så har spelare rest hit för att få en match. Då kanske en finalplats i en SPT och 4 matcher ger mer, men för att vi ska utvecklas och liksom en vacker dag slå den här nivån så då klart att det gynnas av att vi möter dem, men att nivån får inte bli för hög, det Nej. Tror jag inte är bra. Nej, men det jag får ju ofta frågan av gamla studiobekantingspelare att gör gold, gör platinum, vi kommer direkt. Men då tänker jag, men vart ska vår prins ta vägen då? Ska han vara bollkalle? Ja. Jag menar, om vi inte ens kan ta oss till en final varje gång så är det väl inte riktigt aktuellt att gasa på en ännu större turnering. Nej, men så är det ju. Men sen kan man ju också ifrågasätta varför så här bra spelare spelar Rice. Ja. Det är ju också en rimlig fråga i det. Att jag har svaret på det. Berätta då. Nej, men det är flera spelare av högre rank som har faktiskt sagt att först den här att Göteborg ligger så bra till. Sen att organisationen här på Bond Padel är ingenting de upplevt på någon annan tävling. Och sen att streamen är den bästa. Och att de får ett skyltfönster. Där klappar du själv på axeln fint. Ja, men det får jag. Ja, men jag klappar mig inte själv utan det är ju teamet. Men det är jämför vårat sändningar då med vilken annan FIP-tävling som helst. Det säger jag inte emot. Det säger inte alltså. Sen, och det må hända att de vi har i Göteborg är ännu ovanligt starka. Ja. Så är det nog. Sen är det ju ändå liksom, alla FIP-tävlingar som spelas lockar orimligt bra. Sen är nog de här ännu tuffare än alla andra, men sett till antalet poäng som delas ut och pengarna som delas ut så är det mycket bra spelare här som men det blir intressant utveckling, intressant att se vad det är. Jag tror att det är positivt för sändningarna att det kommer bra spelare. Ja. Men det får inte bli för bra så att ni som är bra där hemma i Spanien, stanna hemma. Ge Viktor Stjärn en chans.
Eller så ska vi bara bli bättre på paddel själva. Det är också en väg att gå. Ja. Men att det är viktigt för svensk paddel är inget snack. Det är fantastiskt. Marcus, är det någon FIP som spelas utomhus i sommar? Förhoppningsvis så gör vi inget sånt i Sverige. Alldeles för stor risk. Tror du gillar det risk? Det gör jag. Men återigen, rewarden är inte så hög där. Ja, har vi några svenska kvar? Ja, vi har ju Amanda Girdon som ska spela final. 14.30 va? Ja. Hon mot fransyskorna, hon gav ett varningens finger att de är bra. Jag såg lite när de mötte Ayla Linnea igår. Ja. I en kvartsfinal. Där Ayla Linnea spelade otroligt bra och vann första set. Men sen hade problem i andra och tredje. Ja. Och var ganska klara siffror där i de två sista seten. Så det är ju ett bevis på att de håller bra nivå. Det är synd. Det var upplagt för en svensk final på de sidan. Ja. Verkligen. PP, riktigt bra studio då. Han har bra öga för sånt. Han har PP. Mycket bra öga. PP som vi undrar vart han är i kvallottningarna. Ja. Hemmahörande i stan och allt. Exakt. Nästan wildcard-varning på han, va? Ja. Ja. Hans FIP-oskuld borde ju ryka här under året. Det tycker jag. Den stämplan gött. Den var fin. Ja, vi har 5-2 och Collado och Santigosa kommer att ha två chanser att serva hem den här matchen. Patrik Persson, Girdo kan man alltid lita på. Dock ska det noteras att hon spelar med en spanjorska. Så är det. Hon spelar med en Danmarks Kaje då. Ja. Kan man säga så? Det här är ju jättekul. Kaje var ju inte med. Han heter ju Cayetano. Mm. Men det fanns ju en Cayetana. Är det sant? Det är sant. Och i mitt huvud så börjar ju olika teser. Har han bytt lag? Eller är det syrran eller något? Exakt. Ja, Gevab Group med Magnus Strandner i farten som gör ett hästjobb här på Bonn Padel. Vad känner du till om Gevab Group? De är väl giganter. Jag vet att de är huvudpartner till Frölunda Hockey i alla fall. Okej. Okay. Vad mer än vad du visste? Det var det faktiskt. Ja. Ja, men Magnus med sina brottaröron har jag ju sett i hallen. Ja. Minns i fjol när det var ett par en Kanja-afton när Viktor Falberg började mopsa upp sig och Magnus väldigt bekvämt delade i två bitar. Ja, det står ju en sån armbrytarbänk här. Ja, det gör det. Kanske så de ta beslut här i hallen. Jag tänkte säga det, lösa problem. Och det här är någonting vi aldrig sett förut heller. Titta i domarstolen. Domaren har gått på toaletten. Men jag sneglar honom här nu på högerflanken. Spelarna skrattar åt situationen. Ja, de är människor de också, domarna. På början med en slang eller en stomipåse eller någonting. Ja. Skriver upp på inköpslistan och den. Det får vi göra. Christer Magnusson, Cayetana, det är Bogdanas andra namn. Jaha. Det var för internt för mig. Ja. Bra spelat av ynglingarna. Vi har 15-0. Det har vi.
Robin. Den här brukar han gilla. Det är faktiskt förvånar mig lite att de alltid stänger nätet på de lobbarna på Cuadro. Ja. Extremt svåra att antingen blocka in eller sen hämta upp. Vad har vi nu? Ja, publiken klappar. Fyra matchbollar. De tar det på första. Ja, där har vi det. Det är klart. Välspelad match. Linus oddsättning gick hem även denna gång. Han kan sin padel. Det kan jag. Och då ska du få gå och göra redo för julet medan Viktor Fahlberg tar en segerintervju. Men vi ska kolla på statistiken innan du sticker iväg här, Viktor, bara. Det ska vi. Vad säger du om det här? 103 vunna bollar. Ja, de knep ju ett set och det var ju tiebreak, så ja. att det skulle vara lite differens i totala poäng känns ju väntat. Ja. Vi ser det också anmärkningsvärt 8-3 i Golden Point. Oj, oj, oj. Nej, förlåt. 6-5 blir det ju i vunna poäng. Nordin, vad menar ni med 8-3? Är det vem som har servat när det har varit gå? Ja. Ah, intressant statistik. Den är bra. Den har något. Ja, 6-5 till Cuadro Santagosa. Då kan man inte säga att det är... Patrik Persson svarade det i alla fall. Det kommer tyvärr dröja innan jag gör FIP-debut. Krävs väldigt många avhopp för att jag ska få chansen. Nej, det är ju öppet mål. Det är ju öppet mål. Sig. Kanske blir ett wildcard. Jag är lite blyg, PP. Alla är välkomna i kvalet ju. Ja, Esab, du får börja tävla mer PP. Kan Hami, kan du? Vi tar ett litet reklambrott här så ska vi ta in vinnaren av julet. Så vi tar ett litet reklambreak. Ja, vi har två spanjorer i final. Congratulations guys. Third time we see you win. How was the match? Yes, it was difficult, but I think we play better than yesterday. And now we have to rest to play the first final of the season. Your first tournament for the season, how did it feel for you? Very happy that little by little things are going better, and now have seen about the final. Big congratulations guys, looking forward to see you in the final. Nu ska det väl snurras lite hjul också, va? Trevligt. Nu ska vi se om ljudet funkar inte. Nu ska vi se om telefonen ringer här snart kanske. Han har inte micken, trådlösa micken. Han har ju bara medhör. Vi har lite mixstull här kanske. Den är visst på. Den är ju på. Prata lite. Det står Håkis på den här. Kör nu, sätt dig. Va? Sätt dig. Nu så. Nu, vänta. Det vi alla har väntat på.
Det ska ringa i telefonen. Se till. Har vi någon på luren kanske? Leif Loket. Titta Camilla. Oh, kolla. Ska jag prata den här då? Är det med? Har vi någon på tråden? Hallå? Hallå. Hör ni oss? Vi hör er. Vad härligt. Uppstod representerade också. Jajamän. Var ligger som support. Ni är ett lag som tävlar. Ja. Vad härligt. Var i Sverige befinner ni er? Vi befinner oss i Oslo i Norge. Oj. Norska tittare. Ja. Typ. Vad har fört er till Oslo? Vad har ni för planer i Oslo? Ja, jag ska faktiskt dra och spela paddel nu klockan 2, så är lite snöväder här, så jag måste dra snart. Vi måste dra hjulet snabbt här. Är det, ta något bra. Vad är det för typ av match? Nej, det är vänskapsmatch bara, men de är ju lika viktiga idag. Ja, ja. Vad härligt. Men då går vi på hjulet här. Vi ska inte störa er förberedelse här. Jag rör mig mot hjulet. Här har vi ju ett gäng fina vinster. Är det något speciellt ni hoppas på? Jag är glad för det vi får. Ja, har du någon favoritvinst här? Jag har faktiskt, om jag ska vara helt ärlig, inte följt med på alla vinster, men har du någon resa så är jag med. Ja, men det finns väldigt mycket smått och gott att välja på här. Du får, när är du redo för snurren? Vi är klara. Då kör vi den. Det var ett hårt snurr. Det hade vi inte tid med kanske. Ja, vad har vi? Vi har ett julbord på centralen kanske. Vi har lite Power King, lite RS, lite Vidar. Lite pizza. Oj, oj, oj! Den här restaurangen har ju faktiskt prinsen varit på, eller hur? Det har jag. Det har det varit. Fantastiskt. Så vad du har vunnit Camilla, det är alltså en middag för fyra på dock. Inte alls illa, vi har fem stjärnor på den restaurangen. Men du har även vunnit att kvalificera dig till sista FIP-tävlingen som är i november. Så att alla som har vunnit där är med och tävla om en resa till Neapel med mig och Vincent Forsgren, som äger restaurangen som ska få käka världens bästa pizza och gå på fotboll. Så att nu har du en resa i potten som kanske blir din. Så ja, det låter bra. Två resor då, både Göteborg och potentiellt Neapel. Ja, precis. Ja. Vilken grej. Ja, underbart. Ja, stort grattis. Då hinner jag slipa formen. Tack. Till november, så ses vi. Ja, det blir lycka bra till. Med pizza. Tack. Ja, Victor, nu får du avrunda. Så säger du att damerna är åter. Just det. 14.30, nästa hålltid. Då har vi den svenska fanan som är kvar. Domfinal. Girro och Carla mot två fransyskor. Så kolla klart. Alltså, den öppen matchen. Kolla lite skidor, så ses vi 14.30.
just close my eyes and think of you.